går vi på. Varsågod. Men då så, välkomna till Stockholm och till Klint samtidigt. Absolut. Jag heter Pernilla Rosell och sitter här med Mikael Söderberg. Och vi vill ju hälsa er, Solveig och Sören, vad ska vi säga, välkomna hit, och Jonas. Tack. Tack, tack. Så vi hör oss. Och naturligtvis framförallt så vill vi hälsa alla er som lyssnar och tittar varmt välkomna. För vi ser att vi redan har många med oss från olika ställen i Danmark och Sverige och Norge och till och med Tyskland. Och det här är ju ett litet experiment vi gör i vår onlineundervisning, att vi faktiskt gör en samsändning från Klint och från Stockholm. Och anledningen är ju att vi från början hade hoppats att vi skulle få se dig, Solveig, här fysiskt och hålla ett seminarium i samband med också 100-årsjubileet, Martinus, det kosmiska medvetandet, 100 år. Men på grund av coronaepidemin, pandemin och alla restriktioner så kan ni ju inte komma hit fysiskt. Men ni finns med oss från Klint, där vi har haft många sändningar nu den senaste tiden, och det är vi väldigt glada för. Och det brukar ju vara så att de här seminarierna som både du, Solveig och Sören brukar ha här i Stockholm, de är enormt populära, så att vi brukar nästan inte få plats i den här lokalen. Så på det viset så är det väldigt positivt att vi nu får anledning att göra det på ett helt annat sätt istället. Ja, men faktiskt. Vi ser ju att gudomen har en god plan med allting. Jag tror kanske att ni kommer in på det idag till och med. Och vi såg lite grann när vi tittade här i våra så att säga, historiska arkiv eller rullor att du var faktiskt här, Solveig, för nästan precis ett år sedan. 28 februari tror jag det var. Och höll ett seminarium med titeln Att bli vän med verkligheten. Jag tror att du också var här, Sören, och vi satt här i publiken och det var väldigt trångt. Verkligen. Och det var alltså ett år sedan. Man vet aldrig riktigt vad som händer i den här verkligheten som man ska bli vän med. Det är intressant att se det nu. Men precis som du sa, Mikael, nu är vi faktiskt många fler som vi kan bjuda hit till Hälsans hus. Mm. Tack vare dig, Jonas, vill vi ändå lyfta fram allt som du gör med tekniken. Och tack vare dig, Mikael, här i Stockholm. Här har faktiskt också blivit nästan en tv-studio. Det ser ni inte nu, men vi har ingen publik här, men desto fler kameror och olika apparater. Så det är väldigt spännande. Det är det. Men vi ska lämna över till er. Vi har ett fantastiskt program. Vi sänder samtidigt på Crowdcast och på YouTube. Och ni kan själva presentera ett program förstås. Men vi vill nämna att det här är också en speciell månad, mars 2021. För vi firar 100-årsjubileum av Martinus 100 år, den eviga världsbilden, den kosmiska världsbilden. Och det gör vi tillsammans både med Martinus Center Klint, där jag ju också arbetar på distans just nu, och härifrån. Och det kommer ni komma in på idag. Och det har vi också fler evenemang om den här månaden. Mm. Så det är liksom ett led i det. Men absolut. Nu ska vi nämna kanske det också, att det kommer finnas möjligheter att ställa frågor. Precis. I chatten, både via YouTube och via Crowdcast. Ja. I Crowdcast finns det väl en knapp man kan klicka på, va? Ja, men man kan skriva i chatten och man kan klicka i Ask a question. Många av er kan det redan. Mm. Så att där får ni väldigt gärna ställa frågor. Visst vill ni ju ha frågor, Solveig och Sören? Som ni... Det är mycket bra. Så trevligt att höra era reflektioner som vi kan spinna vidare på kanske, och eventuella frågor. Så ni är mycket välkomna med det. Vi ser att ni har fantastiskt inspirerande titlar här. Martinus och den eviga visdomen, intuition, en fråga om kärlek och tredje testamentet. Och sen blir det alltså tid för frågor och samtal den sista timmen. Och då tänkte vi försöka hjälpa till och samla ihop era frågor och kanske också förmedla dem lite i samtal härifrån på slutet. Så att, ser vi fram emot. Ser vi verkligen fram emot. Men annars så tror vi att Jonas kommer att stänga ner Stockholm och zooma in på Solveig till att börja med. Mm. Ser vi väldigt mycket fram emot att höra på er, och återigen varmt välkomna till alla er som är med. Det är så roligt att vi är så många som kan samlas på den här elektriska våglängden. Det är det verkligen. Så
Tack för oss och välkomna. Tack, tack, tack från Stockholm. Ja, och så tar jag den här av. Vi har lite mer i dag med dubbla. Och dem lägger vi där. Och så vill jag också säga välkommen till er allesammen. Och jag vill också säga tack till Pernilla och Mikael. Och inte minst också till Jonas här. För utan er så vill det inte vara blivit något. Det är er där håller i trådarna. Det är er där kan... jag ska prata svenska också. Det var det. Så välkomna och på svenska också. Och det är tack till Jonas att vi kan göra på det här viset. Och jag vet inte, kommer jag i bild nu eller var jag inte i bild? Men det gör inte så mycket. I alla fall så tror jag ni hör oss här. Och jag vill också säga tack till Sören att han hoppar in och med. Annars brukar det ju vara 3 timmars seminarier i Stockholm där vi är själva. Men nu med skärmarna så kan det vara bra med lite mer variation. Så vi kör på här. Och jag har ju det första upplägget som kommer att vara ungefär en halvtimme. Och vårt överordnade tema är ju Martinus, det kosmiska medvetandet. Men mitt första upplägg har jag titeln Martinus och den eviga visdomen. Men man kan ju också säga att det är ju faktiskt 2 sidor av samma sak. För det kosmiska medvetande handlar ju just om att man har tillgång till det Martinus beskriver som den eviga visdomen. Och... sen tog jag också med det här märket som symboliserar institutet som har gjorts med anledning av den här 100-årsdag. För i påsken här i mars månad i 1921, då var det att Martinus blev invigd, fick i detta liv. Då fick han sin kosmiska födelse just i påsken. Och då fick han alltså tillgång till det kosmiska medvetande som han egentligen hade med sig in i det här livet. Som låg latent i honom. För det kosmiska medvetande han hade med och som han hade utvecklat genom sin resa ut ur djurriket. Visserligen inte på det här klotet, enligt honom själv. Men på någon annanstans där ute i universum. Där det finns oändligt med klot med individer som är ungefär som oss. Och här är ju då Martinus beskriver att det medvetande som han hade med sig in i livet. När han föddes 1890 på norra Jylland ute på landet. Ja, men då kunde han inte bära som späd, som barn, som ungdom. Först när han blir kring 30 år är det möjligt för hans medvetande och kropp och så vidare att få knutit kontakt och få öppnat för detta kosmiska medvetande. Och egentligen är det en parallell här till Kristus. För Martinus, och vi ska prata om Kristus här idag också. I och med vi ska prata om det 3:e testamentet. Så det var samma sak för Kristus när han för 2000 år sedan föddes. Som vi vet i stallet. Som en symbol på djurriket. Ja, men då fick han också leva ungefär 30 år innan han kunde bära det kosmiska medvetande han hade. Så för Martinus var det en latent visdom han bar. Men jag tänkte, alltså när jag valde den här bilden av Martinus på första bilden här. Så är det ju för jag tycker att den bilden om några av bilderna av Martinus verkligen visar vilken
vilken vänlighet, vilken utstrålning av värme och öppenhet och avspänd glädje som man alltid blev mött med när man träffade Martinus. Det var liksom något, de flesta som mötte honom kände omedelbart den här fantastiskt vänliga och kärleksfulla utstrålningen. Men det här med att då också, för det var många människor han mötte som kanske inte var på våglängd med den visdomen han också hade. Och då är det också intressant att Martinus, han gjorde aldrig något för att prata om denna visdom som han egentligen hade i sitt inre, så att säga. Men han hade denna enorma pliktkänsla i att göra som det var meningen han skulle göra i det livet han fick till rådighet här på vår klot, nämligen att skriva ner, att förmedla denna visdom som vi nu kan läsa alla tusen, många tusen sidor i hans huvudverk, det tredje testamentet. Jag vill ta ett par saker från Martinus barndom ganska kort här. Och där vill jag faktiskt också rekommendera er som vill höra mer om Martinus och hans liv, att ni får i Stockholm då, för nyligen då höll Olav Johansson ju en föredrag där han faktiskt berättade mycket om Martinus barndom och ungdom och hela liv faktiskt. Och jag vill verkligen också rekommendera den här boken, Martinus minnen. Det är, jag tycker själv, jag blir mycket rörd varje gång jag läser den, även om det kan gå många år emellan jag läser den. Men jag blir fascinerad av det liv han levde. Och det som är min poäng lite grann här, det är att visa att Martinus egentligen, även om han inte hade tillgång till sitt kosmiska medvetande, då fanns det där som en, vad ska man säga, som en reflex. Det fanns ju på en omedveten nivå inom honom. Så egentligen kan man inte säga att han levde ett normalt liv. Eller, det gjorde han också. För han var barn som de andra barnen, men han skilde sig ändå ut i det tänk han hade, i det beteende han hade i sitt liv. Det finns inte så många bilder på Martinus som barn. Det här, det är nog kanske det första när Martinus är 11 år gammal. Och redan då så har han växer ju upp i den här instuvfamilj, ska vi väl kalla det på svenska. Och därför att mamma som var hushållerska på den här stora gården inte kunde ha honom hos sig. Så han blev placerad i det här mycket kärleksfulla hemmet där de hade 11 barn. Men de 9 var utflugna, alltså det var 2 äldre pojkar när Martinus, de tog emot Martinus. Och han var, som alla ställen där Martinus kom, då var han ett barn som det var mycket lätt att tycka om. Och han levde förstås också ett liv, när vi förstår den kontext som Martinus själv beskriver i sin andliga vetenskap. Och förstå att den rollen Martinus skulle spela i världen som han beskriver, vi kommer lite mer in på. Då fanns det en otrolig uppmärksamhet omkring honom från den andliga sidan. Så han har blivit, han har fått, precis egentligen får vi alla det, ett stöd från den andliga världen. Men Martinus hade ju denna roll att spela. Så han har varit under ett helt speciellt skydd, som jag förstår det i alla fall. Och det visar sig också på vägen i många situationer. Han växte upp i ett hem som var ju i våra, med våra dagars blick, så var det ju ganska så primitivt. Här är det faktiskt en bild
där Martinus själv tecknade sitt barndomshem när han var 28 år. Och denna bild visar att huset de bodde i var byggt ihop med stallet. Och det var en dörr från köket direkt ut i stallet. Och där fanns ju ingen toa. Vi är alltså på 1890-talet och vidare in på 1900-talet. Så man fick besörja sina behov ute i stallet. Och som en liten kuriosum, om vi går längre fram och förstår under vilka omständigheter Martinus levde. Och det upplever jag, man kan säga, det finns en parallell faktiskt till Kristus också. Det var ju inte under luxuriösa förhållanden på något vis. Martinus hinner faktiskt att bli 32 år och Livets bok 1 har utkommit innan han får en egen lägenhet. Och för första gången i sitt liv har tillgång till egen toalett och bad. Så det är ju intressant sett i vårdags perspektiv från oss. Men Martinus var oerhört ska vi säga, ödmjuk hela sitt liv. Det är verkligen ett signum för Martinus. Idag, eller rättare senare, då finns det en bild här där man har ändrat på huset förstås. Så det här är väl 60-70-tal, men fortfarande ihopbyggnad, men inte längre stall där. Men det man ser på båda bilderna här som jag tänkte komma till, det är hur kuperat området var. Både på Martinus egen teckning och sen på bilden här. Och se, det var något Martinus alltid älskade, den här naturen han var omgiven av. Och han vandrade runt på höjderna. Och han blev dessutom herdepojke, men det var först när han var 12 år. Men innan dess tror jag den här första lilla berättelsen är från, och den är hämtad från Martinus-boken jag visade, Minnen. Och han gillade att gå upp på höjderna, så står det i boken. Jag kunde sitta på denna höjd och drömma mig långt bort. Jag kände det måste existera något annat än denna lilla värld. Och det är klart, om ett så pass litet barn har de tankarna på den tiden och så vidare, då är det nog en reflex från den kunskapen han hade latent inom sig. När han sen är 90 år och ser tillbaka i tal han höll bara ett par månader innan han lämnade den här världen för att återvända till de mycket ljusare sfärerna han egentligen kom från till den här inkarnationen här bland oss. Då skriver han så här, eller han sa så här, och det har blivit till en artikel. Som barn tänkte jag, vad kan det vara för något månne hela världen? Men det är alltså en evig realitet, ett evigt levande väsen. Och det var ju just om man ska, det är ju verkligen en av nycklarna, jag vill säga grundpelaren nästan i hela den andliga vetenskapen. Det är att Martinus kommer att presentera en världsbild som är evig. Där det alltså inte finns plats till tillfälligheter. Men det är ett evigt liv. Inte bara i det stora helhetsväsendet, gudomen. Men alla vi som finns här. Om det är galaxer och ytterligare upp i det stora. Eller vi är nere i nanopartiklarna. Eller det är grässtråna på bilden, träden. Eller det är våra medmänniskor och så vidare. Allt detta är ett enda vibrerande hav av liv och levande varelse. Var vi är absolut ihopknutna i denna enhet, i denna identitet med varandra egentligen på vår innersta nivå, på vår evighets, i vår evighetsdimension. Här upplever jag att vi har kärnan i hela Martinus förmedling genom sitt verk.
Det finns ju en annan historia som också berättar något om hur Martinus hur han tänkte djupare och som också som jag upplever som en reflex från sin kosmiska medvetande som var egentligen omedvetet för honom. Och det är den här historien med flugorna. Och jag vet inte om det är flugor eller vad det är för insekter här. Men i alla fall, de bodde ju där ute på landet och det var mycket djur omkring dem. Så vi vet ju att ja, men då samlas flugorna också. Och i det här köket så var det ju både då och då som Martinus såg att det var flugor som hade fastnat i mjölken eller kanske på smör eller vad det var. Och alltid var han då där och skulle få upp dem ur mjölken att rädda de här flugorna och insekterna. Och då är historien ju så som det står i boken och han, boken Minnen, den är ju 5 timmars intervju som har skrivits ut som gjordes med vad han, där han berättade om sitt liv. Och då beskriver han att när han gjorde så där, räddade flugorna, så sa styrmor, men slå ihjäl dem, sa styrmor. Slå ihjäl dem? Nej, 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 det kan man ju inte göra. Då kan jag ju inte vänta mig att vår Herre ska hjälpa mig om jag håller på att drunkna. Jag är ju ett slags vår Herre för dem. Och det här Martinus är ju ett ganska litet barn. Kanske 6, kanske 8, kanske 10 år när han uttrycker det här. Och det är klart att där beskriver han ju också. Ja, men han minns inte en enda dag han inte har bett till Gud. Han har alltså denna djupa förankring i att det finns, och dessutom visade det sig också att hans förankring var att det var en kärleksfull Gud. Alltså inte riktigt den guden som han senare hörde, till exempel när han gick till präst. Och vi har inte riktigt bilder av honom när han kommer upp i tonåren. Men han tyckte mycket om den här förberedelsen för att bli konfirmerad. För han gillade prästens historia från Nya testamentet om Kristus. Och det var ju så här att han egentligen hade Jesus som ett ideal. Hade Jesus med sig på det viset att om det var något han inte visste hur han skulle agera. Då ställde han frågan egentligen, kan man säga, som en bön. Ja, men vad skulle Jesus ha gjort i den här situationen? Och han kände alltid att inom sig fick han ett svar. Så på det sättet hade Martinus en andlig dimension som var dolt för omvärlden. Som han aldrig pratade om med de andra. Men när prästen under konfirmationsförberedelserna till exempel kunde säga, ja, men det vilar en förbannelse över barn som är född utanför äktenskap. Ja, men Martinus var ju ett sånt oäkta barn som man kallade dessa barn den gången. För alltså drygt 100 år sedan och ja, än längre fram i tiden använde man väl det uttrycket som ju är lyckligtvis mycket främmande för oss idag. Men då kände Martinus, alltså då hade han som, han var väl 14 då han gick på den här förberedelse till konfirmationen. Och de satt i prästens sommarstuga, vad heter det, utestuga på något sätt med mycket glas. Så Martinus njöt den här fina atmosfären som var ju helt annorlunda än hemma i sitt mer ödmjuka hem så att säga. Men när han hörde sånt här från prästen så visste han inne i sig själv. Så kan det inte vara. Gud, jag känner inte att där finns någon förbannelse, vilar någon förbannelse över mig. Så där hade Martinus en integritet, en styrka i sig själv som det ju skulle visa sig också. Och dessutom så fick han höra, ja, men om det var små barn som föddes och var sjuka och inte överlevde. Och om man inte hann få dem döpta, ja, men då skulle de gå till helvete. Men det visste Martinus, så är det inte. Och det här det kommer faktiskt att spela en roll senare, att han hörde de här historierna. För senare i livet kom han ju till att jobba på många olika håll. Men han hade hela tiden en känsla och han hade mycket kraft inom sig som han inte riktigt fick använt fullt ut. Och då
kände han att ja, men kan jag göra något? Och så hade han någon tanke om att vara missionär, men han kände ju att det livet, eller det sätt som man förmedlade kristendomen på, kunde han inte göra. Men där väntade honom ju då något annat. När han blev äldre så på den tiden gick det ju inte att vara vapenvägrare som han skulle ha blivit om det var möjligt. Så han kom in i flottan faktiskt. Och det är också intressant att här visar det sig att han på något sätt blir skyddad, för han kommer aldrig att bära vapen. Så här den andliga värld, både hans karma förstås, men också den andliga värld är med till att få det till på det viset att precis som många av de andra ställen han jobbar, då visar människorna mycket tydligt, de känner här är en mycket pålitlig man, här är en fin människa, hur de nu upplevde det. Men han började på Valrossen, som flottens skepp hette, att skyffla kol. Och det var ju ett mycket smutsigt och tungt jobb. Men maskinmästaren kände att det kanske inte var något jobb för honom. Och så fick han jobbet som upppassare. Och det blev ett oerhört lugnt jobb jämfört med de andra. Hans kollega där i militärtjänsten, så att säga, de andra. Och uniformen bredvid det, när han är nattväktare, heter det kanske på svenska, där han också får ett jobb. För det, inom det här bolaget fanns det förstås många olika jobb. Men han blir satt att passa på en rikemansvilla i Vedbäck, alltså den rika delen norr om Köpenhamn, ut med Öresund, med kusten där. Och där har han det mycket bra. Och det här med att det var nattjobb, ja, men det gjorde nog inte så mycket för Martinus. För han behövde inte sova så mycket heller när han var ung. Men jag ska inte berätta. Jo, en liten historia till vill jag berätta som också säger något om Martinus. För han är en av de yrken där han var mest. Det var ju inom mejeriarbetet. På den tiden var det många små privata mejerier spridda ut i Danmark. Och han var, jag tror innan han fick, innan 21, så var han på åtminstone 9, kanske fler olika mejerier runt om i Danmark. Och då kan man fråga sig, men varför bytte han plats så ofta? Ja, men det var Martinus som var nyfiken efter att uppleva något nytt. Men det var faktiskt också så att på vissa ställen så hände det saker som Martinus intuitivt kände. Det kunde han inte vara med på. Ett ställe så ville ägaren att Martinus skulle blanda vatten upp i mjölken. Och det var ju fusk att lämna ut tunnare mjölk. Men då kände Martinus, ja men då lämnar jag det här stället. Han gjorde inga stora armrörelser sådär, protesterade djupt. Han lämnade bara stället. Och det hände flera gånger att det var sådana förhållanden, eller för primitiva förhållanden, alltså att det inte var ordning på maskineriet, att det var farligt och så vidare. Men det är ett ställe som har en speciell historia. Och det var på ett ställe där de som ägde mejeriet, de hade en son. Och jag vet inte exakt hur gammal den här sonen var. Jag har själv hört Martinus berätta den här historien flera gånger. Och det är faktiskt en intressant detalj när Martinus berättade de här barndomsminnen som han ju gjorde när man var satt och till te med honom och såna här mer vardagliga träff, kan man säga. Så kunde han ibland, om människor ville ju gärna höra hur han hade haft sin uppväxt. Och det var alltid på samma sätt han berättade de här historierna. Det var inte så att de blev bättre och bättre som åren gick. Tvärtom så höll han sig till, gissar jag verkligen, sanningen. Det var ju alltid det var en inbyggd förmåga för Martinus. Sanningen var rubblig, så att säga. Och det blir ju ett kännetecken för honom generellt. Men då får Martinus på detta ställe lov. Han ber om lov till att titta till den här sonen som var mycket allvarligt sjuk. Och man var nog lite rädd för om han kanske inte skulle överleva sin sjukdom.
Martinus får lov att titta till pojken. Och då blir pojken, ja, man kanske kan säga mirakulöst frisk. Men det intressanta i denna historien tycker jag är nästa dag lämnar Martinus denna plats. Martinus, han intuitivt nog kände, ja, men jag ska inte bli känd för det här. Det är inte det jag ska... Han anade tydligen, han hade... Ja, idag så ångrar jag, varför frågade jag inte ut lite mer omkring det här? Men han har ju beskrivit att hans uppgift blev ju en helt annan än till exempel en Kristus som just skulle visa sin... Ja, ska man kalla det och ta i och säga en allmakt eller den andliga kraft som ligger i att kunna vara hela människor. Men det var inte alls Martinus uppgift. För Martinus låg uppgiften i att intellektualisera och beskriva hur livet hänger ihop. Inte att skapa uppmärksamhet kring sin person. Så egentligen höll Martinus sig själv oerhört mycket i bakgrunden. Han hade förstås vänner och alla de som hjälpte till inom sakerna så. Men han var oerhört ödmjuk i relation till omvärlden, kan man säga. Men det finns historier på att han faktiskt senare i livet också hjälpte människor som hade problem. Men också att det var fall där han kände att ödet, han inte kunde gå in och ändra på människors öde. Ibland så går det att vara en del av människors öde i att hela, men inte alla gånger. Det ligger ju i människornas yttersta sätt, i människorna själv, vilka möjligheter man har. Men nog om Martinus uppväxt. Vi ska fram till att Martinus fick sin kosmiska födelse som jag inte vill gå direkt in på just nu. Men jag vill gå in på att Martinus efter sin kosmiska födelse, där han alltså får tillgång till det kosmiska medvetande. Ibland så uttrycker man att Martinus vid den kosmiska födelse fick en uppenbarelse. Men jag upplever att det är faktiskt inte riktigt det handlar om. Det handlar om att Martinus har gått den väg som vi trampar på nu. Liv efter liv efter liv efter liv hade Martinus, precis som vi är igång med, att samla erfarenheter, komma igenom lidandet och förstå hur vi ska hantera livet för att få det som vi gärna vill. Ha en fredlig värld, ha en hälsosam kropp och leva i harmoni med omgivningarna. Det är vår allas längtan. Den längtan hade Martinus också en gång. Det är bara lite längre sen. Och han har klarat provet, så att säga. Eller han har gått igenom. Och han har kommit fram till att samla alla de erfarenheter som ska till. För att nå dit. Och också rent tekniskt, eller vad ska man säga, i den inre mentala strukturen. Få sina maskulin och feminin pol i balans. Men det kanske vi kan nämna senare. Men den processen hade Martinus alltså gjort för länge, länge sedan. Någon annanstans där ute i universum. Men på grund av att han har önskat att vara till hjälp för mänskligheten kunna göra. Det blev inte att missionera här på jorden. Men det som i den kontexten som fanns inom den kristna kyrkan. Men det blev ändå en förmedlingsverksamhet i allra högsta grad. Som han kände och upplevde när han återväckte i den kosmiska födelsen, denna initiering till att ha tillgång till sin kosmiska medvetande. Där han hade full tillgång till den intuitiva förmågan att se bortom livets fysiska detaljer. Och se, ja, men allt det som är bakom, det är det där är det primära. Hela den fysiska världen är bara en skapelse ur vårt medvetande, ur vår elektriska natur.
är det vårt medvetande som vi skapar alltid i kring oss. Vi skapar, men växterna skapar, planeterna och så vidare. Överallt finns det skapelseprocesser från alla dessa levande varelsers medvetande. Men bakom det hela så Martinus ju just, och det var det som var det centrala i invigningen, denna varande ett med alla andra levande varelser. Och då, när han ser, får denna invigning, då förstår han ju också hela det historiska förloppet på jordklotet. Han ser ju evolutionen. Han ser ju vilken process jorden är i och vad som har hänt tidigare. Och han blir intresserad i pyramiderna. Och redan där som när han är där och har fått sin kosmiska, ja, i början när han börjar med att utforma den kunskap, att intellektualisera, att få ner det han ser, det han upplever, få det ner i ord och symboler, då får han ju en längtan efter en resa ut i världen, en längtan till pyramiderna. Men se, det här kommer hans pliktkänsla upp igen. Han kände han skulle först, för det viktigaste han var här på jorden för att göra, det var att förmedla sin kunskap om livet. Och då jobbade han från den kosmiska födelsen i 21 fram till 1960, där han avslutar Livets bok 7. Och då äntligen kan han bege sig ut på den här resan. Och då reser han utöver att vara i Jerusalem, för han ville förstås också med egna ögon uppleva de ställen Kristus hade levt. Och sen är de i Egypten. Och jag tycker den här bilden är att det är en historisk bild. Och jag tror i framtiden kommer man, när man har mycket mer klart för sig med förbindelsen mellan Keopspyramiden, Sfinxen där nere i Egypten och Martinus. För egentligen finns det en förbindelse mellan dem. Och den förbindande länken, det är den principen, den eviga principen som Martinus kallar världsåterlösningsprincipen. Nämligen det att hela tiden så finns denna andliga värld som stödjer människornas utveckling. Och det är inte annorlunda. Därför kallar Martinus också ibland denna världsåterlösningsprincip för föräldraprincipen. Att vi som vuxna, vi tar hand om våra barn tills de kan leva sina egna självständiga liv. Och på samma sätt har den försynen, gudomen i form av andliga varelser varit med att planera, kan man säga, och följa mänsklighetens utveckling. Och på samma sätt som undervisningen i första klass är helt annorlunda än vi har planerat. Ja, men när eleverna kommer i sjätte klass så ska vi höja ribban. Då kan vi förklara på ett mer intellektuellt sätt det vi berättade i sagoform kanske när de var små. Och på samma sätt är det ju också för mänskligheten, där den andliga värld är bakom och skickar på många olika sätt, men inte minst med de stora kosmiska världsimpulser genom till exempel, eller jag ska säga, där det första är det som händer i Egypten med byggnaden heter det kanske, av Keopspyramiden och Sfinxen. Och det intressanta är att Martinus också historiskt sett tillbaka skriver, alltså att pyramiderna är nog uppemot 90 000 år gammal. Låt oss läsa vad Martinus skriver i den artikel som heter Julstämning, som var i Kosmos i 2012. Denna väldiga födelse av den gudomliga principen, världsåterlösningsprincipen, började för cirka 90 000 år sedan.
då mänskligheten befruktades av några stora väsen som inkarnerade på jorden. Så här kom alltså faktiskt utifrån andra planet några högre utvecklade individer som med sina psykiska förmågor, det går han mer i detalj med andra ställen än just här, så kunde de med psykisk hjälp också bygga dessa monument som ligger där nere. Och han fortsätter och skriver: de nedlade också grundprinciperna för hela den materiella vetenskapen i pyramiderna i Egypten. Det ska jag inte komma in på, men det var en födelse då de första mänskliga tillstånden föddes. Och då fortsätter han: på den tiden var människorna ett slags djurmänniskor. Men några var ändå så pass mogna att man kunde börja inverka på dem så att humaniteten kunde växa fram. Se, så här börjar, vad ska man säga, undervisningen, en andlig impuls, en kosmisk impuls. Och det är ju alltså för vårt vidkommande, om vi var med på för 90 000 år sedan, det vågar jag inte alls. De detaljerna har Martinus inte gått in på. Martinus har gett oss ett skelett. Där finns så oändligt mycket mer att forska i för oss i framtiden. Men det är ju länge sedan. Och sedan dess har det ju varit stora kosmiska impulser. Det har varit Kung Fu Tse, och det har varit det österländska vismän. Det var Buddha som en av de helt stora. Sen kommer Moses, och sen har vi Kristus förstås med Kristusimpulsen som vi återvänder till här snart. Och sen Mohammed också. Men utöver dessa jätteimpulser som har lyft mänskligheten. Martinus säger, men det som kännetecknar världsåterlösnings, alltså dessa stora impulser, det är att då sätter man gång i en kulturändring i folket. Så det är mycket stor inflytande, men den andliga värld är bakom att en Leonardo da Vinci kommer och ny forskning med stora Einstein och vad de nu heter allihopa. Den andliga värld är med i allt som för sig går här, också i våra liv. Men han nämnde ju också det här med att det var nedlagt i pyramiderna den kommande kunskap, vetenskap, källorna kan man säga till vetenskapen. Och det är ju oerhört mycket, men det kommer Olav, jag kan rekommendera er att se Olavs föreläsning, för det kommer han en del in på där. Och där han också refererar till det jag bara vill nämna här, att Martinus har jag också hört flera gånger berätta att någon dag vill man i pyramiderna också finna en bekräftelse på hans analyser, på hans verk och hans världsbild. Men han ville inte säga, eller han kan, jag vet inte, han berättade inte när och hur. Men det kan vi ju gå runt och vara lite nyfikna på. Att man vet i alla fall att pyramiderna fortfarande gömmer, har hemligheter säkert i sig. Och svingsen kanske också, som Martinus ju verkligen säger, ja, men det är ju en gåva till mänskligheten. Om vi tittar på svingsen, det är ju som att titta på oss själva. För det är så vi är. Vi är dessa sårade flyktingar mellan två riken. Mellan djurriket, till hälft, vi har djurkroppar, vi är däggdjur på ett sätt. Men vi har ett begynnande mänskligt medvetande. Vi har ett växande intellekt. Så där har vi egentligen också en lösning på människans gåta här och nu i svingsen. Ja, tiden går, kära vänner. Men det är så mycket man gärna vill berätta här, men det finns ju lyckligtvis att tillgå i böckerna. Men Martinus, han skriver också här att genom denna försyn så styr och leder gudomen som nämnt hela mänsklighetens utveckling. Hela dess omskapelse från djur till människa med dessa kosmiska impulser. Och det finns alltså ingenting som helst på det fysiska planet som inte är underkastat en andlig försynsverksamhet.
och vara genom Gud är med i varenda existerande levande väsens dagliga liv och öde, såväl i mörkret som i ljuset. Så det är inte bara de stora händelserna i världen, det är vår vardag som är fylld av ande genom det att vi har våra skyddsänglar, vi har en omsorg om oss, så vi lever i denna ständiga växelverkan med den andliga värld, med gudomen. Vi lever i en evig korrespondens, och det är just denna korrespondens Marcinus önskar att vi ska börja förstå, att allt som händer mig, det är gudomens tal till mig. Det är ett sätt för gudomen att utveckla mig. Och ju mer jag börjar förstå att jag faktiskt är elev av gudomen, som det står ett ställe, använder Marcinus det uttrycket, att vi är alla elever innan vår kosmiska födelse, då vi lever här till gudomen. Vi håller på att lära oss hur livet fungerar, och det får vi undervisning i varenda dag, genom mörkret, genom ljuset. Och ju mer vi själv kan använda bönen och vara uppmärksamma, ja, då bör vi att knäcka koden, läskoden. Vi vet när barnen knäcker läskoden i skolan, det är ju jubel för många av dem. Oj, vilken värld som öppnar sig. På samma sätt är det för oss när vi börjar förstå vad livet handlar om. Ja, men då går det ju än enklare att manövrera här i livet. Inte att allt blir fantastiskt på en gång. Som ett kuriosum vill jag bara visa den här bilden också, som just visar att Martinus relation till pyramiderna fanns i hans hem, i lägenheten på Mariendalsväg på institutet, där han har pyramiderna på väggbonaden bakom soffan i hans vardagsrum. Och tittar man efter så ser man också pyramiderna uppe på det här skåp som omger soffan här. Och han hade nog flera pyramider. Martinus var mycket upptagen av pyramider, och det blir intressant att se om Martinus en dag får uppfyllt sin önskan om att bli lagt till vila, få en gravsättning i en pyramid. Och det var det mycket tankar om, men det var inte tillstånd från myndigheternas sida i Danmark till att få detta effektuerat, sådär, för detta fört ut i verkligheten. Men det kan ju hända, för Martinus är ju placerad på Frederiksbergs kyrkogård i ett litet ovanjord, i ett litet, ska man kalla det, mausoleum kanske. Och Martinus, han visade ju, använde faktiskt pyramiden i just symbolen. Om vi ser här, det är ju det, Martinus använde också uttrycket vardagens pyramid. Och det är ju just hela djurrikets process att vi utvecklas upp för den här pyramidformation och möter impulserna som strålande uttrycker på vår väg mot ljuset, mot den kosmiska invigning som stjärnan representerar. Och sista stegen är just den vita flammorna, vita, där det är den kosmiska vetandet som vi ska lära. Jag tror att jag har tappat tiden här, men ska vi ta den här? Ja, och här, och så, hur länge har jag hållit på? Jag vet inte. Okej, okay. Ja, men då hoppar vi den här. Och så avslutar jag det här. Och det är just i hans invigning, där Martinus ju upplever guldtrådarna, de tindrande guldtrådar. Så de här tre sliden är slutet här på det här första upplägget. Men inte desto mindre var jag tillräckligt dagsmedveten. Det är alltså under den kosmiska invigning detta äger rum. Jag var tillräckligt dagsmedveten så att jag genom det starka gyllene ljuset blev ingiven, eller upplevde, att jag i denna guldgloria
var i mitt eviga jags hemvist. Att jag här hade en levande existens utanför det hela. Utanför allt som annars är synligt som skapande företeelse. Jag var utanför tid och rum. Jag var ett med oändligheten och evigheten. Jag var i mitt odödliga jags element som tillsammans med alla andra levande väsens odödliga jag är ett med världsalltets jag eller eviga upphov. Jag var här ett med den genom alla tider, genom alla världskulturer, genom alla världsreligioner, genom alla folkgrupper och folkslag, både medvetet och omedvetet, sökta, dyrkade och tillbedda världsalltets enda, eviga, allvetande, allsmäktiga och allkärleksfulla Gud. Så det var föreningen med gudomen. Och föreningen med allt annat liv som är kärnan i den kosmiska födelsen. Så här slutar vi nu och vi har en kort paus innan Sören kommer att fortsätta. Så hej så länge!
Välkommen tillbaka. Och nu har vi fått en fin inblick i Martinus och hans kosmiska medvetande. Och nu ska jag fortsätta då och se på just den här talangen eller egenskapen som de här världsåterlösarna har en sån tillgång till, nämligen intuitionen. Och titeln på mitt upplägg, det är då intuition, en fråga om kärlek. Och som jag tror vi också ser i den här berättelsen om Martinus, så är det ju verkligen en stark koppling med det kärleksmedvetande som präglade honom och hans intuitiva begåvning. Och det är någonting Martinus återkommer till i sitt verk, att intuition, det är ingenting man kan liksom lära sig på någon teknisk väg eller någon meditationsteknik eller så, utan det är utvecklingens, det är evolutionens väg. Så man måste leva många liv för att få mycket erfarenheter med vilka man kan se helheten, man kan se livet i dess stora perspektiv. Man måste vara riktigt rik inombords för att kunna se rikedomen som finns presenterat i livet omkring oss. Så intuitionen, den är en slags ny upplevelseförmåga. Man upplever livet på ett annat sätt när den blir dagsmedveten. Martinus menar att just det här att få kosmiskt medvetande, det är att vi blir dagsmedvetna i vår intuition. Och då får vi en, kan man säga, en ny synförmåga där det är någonting nytt som träder fram i tillvaron som vi kan kalla om för ett slags evighetselement. Så att intuitionen öppnar oss för att kunna skåda det eviga i livet, i detta gigantiska evolutionära kretslopp vi befinner oss i, men också i vår egen eviga existens, att vi är eviga, att vi är odödliga. Och det är klart att det ger en helt annan trygghet i livet att vara förankrad i denna vår eviga dimension. Och en annan aspekt som Solveig berörde på flera sätt, som också är så central i det här med intuitionen, att den öppnar oss också för att förnimma och uppleva alltings totala samhörighet. Vi hör det i så många andliga riktningar där man pratar om oneness, att vi alla är ett. Och för den kosmiskt medvetna så är allt det som finns omkring, alla dessa levande väsen, om det är så växter och djur och människor och planeter och vintergator och atomer, allt detta är ett, har ett gemensamt evighetselement, vilar i samma gudomliga helhet. Och det är klart att den förnimmelsen, den gör då att man önskar ingenting annat än att vara till glädje och välsignelse för allt det liv man har omkring sig. Och det är här vi återigen ser den här starka kopplingen mellan att få den här förnimmelsen via intuitionen och samtidigt ha den här förnimmelsen av kärlek till allt liv omkring sig. När vi tittar ut på månljuset en klar natt, som här uppifrån Dalarna, där vi bodde uppe i Dalarna, utöver Västman, då vet vi ju det att månen den reflekterar solens ljus. Den är alltså bara en reflex av ett mycket, mycket starkare ljus. Och på sätt och vis är det så med den tillvaro vi har omkring oss. Vi ser ju i naturens fantastiska skönhet, och vi ser också i konstruktionen av vår egen organism och hur planeter och allting rör sig på ett sådant ändamålsenligt sätt så att liv kan uppstå och frodas. Så ser vi att det finns ju en kunskap, en visdom, ja faktiskt en omsorg, om kärlek, om livet som finns inkarnerad överallt. Och det är denna, kan man säga, detta kosmiska medvetande, denna högre kunskap som är som ett solljus som vi ser genom ett filter här i den fysiska världen. Och när det gäller vår sympatiförmåga så beskriver Martinus också att här i djurriket så har vi också bara en svag aning om vad den verkliga kärleken är för någonting. Och där kan man också jämföra det här med månljuset, att förälskelsen, den reflekterar den verkliga kärleken. Och vi vet ju, har många erfarenheter att se runt om i världen,
att förälskelsen, den kan ha ett fantastiskt första stadium där man verkligen kan ge sitt liv för den man älskar. Men efter ett tag så kommer en annan fas, en annan typ av begär som har att göra med ägandebegär och svartsjuka. Och då förstår vi att det här är ju inte verklig kärlek. Det måste finnas en högre form av kärlek. Och det är ju den som växer fram i oss människor i form av humanitet, i form av fredslängtan och önskan att vara till glädje och inspiration för varandra. Och som vi bara är i början av. Och när vi så kommer till det här med intuitionen så känner vi ännu inte riktigt till vad intuition är för någonting. Det är fortfarande en omedveten kraft. Och Martinus sätter här, som vi ser på min slide här, att instinkten, den reflekterar intuitionen. Och det här som jag tror också gör att vi, när vi tittar tillbaka i historien och tittar ner till man säger, naturfolkens och vår egen historia, så ser vi att det finns i den religiösa instinkten och i tidigt i vår historia en, kan man säga, absolut säker kunskap om att allt är levande omkring dem. Och man visste på den tiden att ja, men de andliga, de som dör, de är på den andra sidan. Och man hade liksom en känsla av att de kunde vara beskydda än. Och man samtalade på olika sätt med de här andliga krafterna omkring sig. Men det var helt via instinkten. Och sen har vi genom evolutionen utvecklat intelligensen. Och den har en direkt konkurrerande effekt med instinkten. Den tränger ut instinkten. Den tränger också ut de psykiska förmågor som klärvoajans och annat, och medialitet som var naturligt också långt tillbaka i historien. Och nu är vi inne i den fysiska världen i tid och rum och vi mäter och väger allting. Men där gör vi också massor av erfarenheter som berikar oss också i form av alla de utmaningar, det lidandet som gör att vår känsloliv, vår intellektualitet växer. Och det här som vi ska se som intuitionen så småningom börjar att spira och bli mer synlig. Martinus har ju då med sitt kosmiska medvetande gett oss ett gigantiskt perspektiv på tillvaron. Bland annat visar han i den här symbolen som heter den eviga världsplanen att vi ser här ett sånt, ska vi se om jag kan komma fram med min lilla, den är lite liten här, men vi ser här att bakom hela den här symbolen ligger en vit skiva som är det här evighetselementet som vi alla vilar i och har som vårt fundament. Men så ser vi att i den här sjättedelen som han kallar för djurriket, där tyngdenergin, den dräpande principen kulminerar, där kulminerar mörkret. Och vad som är intressant här i relation till intuitionen, det är att om dessa grundenergier här är de som vi liksom lever och är medvetna i, tyngden, alltså explosiviteten och känslan och intelligensen, så ser vi att här med den blå färgen så har vi intuitionen som ligger helt latent och helt omedveten för oss. Och följer vi den runt i kretsloppet, i detta gigantiska, miljardåriga evolutionskretslopp där vi lämnar den fysiska världen, går in i det här riktiga människoriket, så ser vi att intuitionen växer till sig. Den blir större och större för att kulminera i den gudomliga världen där vi är helt frigjorda från allt lidande, allt som har att göra med, kan man säga, motstånd. Och vi är ett med gudomen och upplever denna totala enhet i sin absoluta kulmination. Och lustigt nog för oss här så kommer en mättnad som gör att man börjar dra sig in i en annan värld, i materiens värld igen, mineralrike, växtrike, så ser vi att intuitionsenergin med den blå, den går in i ett latent stadium igen. Så precis som vi har ett kretslopp mellan mörker och ljus, de kontrasterna som vi också har i dag och natt och årstiderna, så har vi ett kretslopp för det kosmiska medvetandet där vi nu, där vi befinner oss i slutet av djurriket, faktiskt är på väg in i en slags kosmisk soluppgång just på grund av att intuitionsenergin börjar som ett foster inom oss att göra sig påmint. Och den här gryende intuitionen som nu börjar att märkas inom oss, det är alltså en slags kosmisk soluppgång, ett slags sakta uppvaknande för ett kosmiskt medvetande där vi blir dagsmedvetna i intuitionen. Och hur kan vi då märka det här intuitionskroppsfostrets
närvaro i vår andliga struktur. Ja, en av de, kan man säga, påminnelserna, det kan vi beskriva på det här vardagsnära sättet, kan man säga, det är att fler och fler människor upplever en önskan att förstå och se mening med livet. Vi är så upptagna av materien, men många människor upplever en djupare och djupare längtan efter, men vad är det för mening med tillvaron? Vad är det för mening med livet? Och då inte bara få någon dogm där man säger att ja, Gud har en mening med det och Guds vägar är outrannsakliga. Men nu har vi tränat vår intellektualitet, nu vill vi förstå. Och vår intuition säger oss att det måste finnas en mening. Se bara i naturen hur vackert skapad den är. Se bara på hur allt är så genialt konstruerat i vår egen organism. Nog måste det också med vårt öde, med jordklotets utveckling, finnas en mening. Någonting som leder fram till någonting högre och bättre. Det är någonting som spirar i fler och fler människor och som gör att man blir en sökande människa. Och det sammanfaller som sagt med humanitetsutvecklingen. Varför också man kan säga att det här intuitionskroppsfostrets rörelser inom oss kan yttra sig på det här sättet. Att fler och fler människor känner en djup längtan efter fred. En djup längtan efter medmänsklighet. Fred på jorden, fred på arbetsplatsen, fred i familjen och fred i sitt eget sinne. Och att få den här känslan av medmänsklig samhörighet, ja, men det är också intuitionens rörelser inom oss som ger den här längtan att få ett redskap för att detta ska liksom bli ett tillstånd vi kan leva i på den här planeten. Och så är det förstås en annan kvalitet som växer i fler och fler människor och som är så tydlig, tycker jag, i vår tid. Att kreativitet, att människor fylls av inspirerande idéer. Se bara hur många människor som är engagerade i musik, som sjunger i kör och som målar och håller på med skulptur. Och, ja, idrott börjar snart övergå till konstarter i flera grenar och så vidare. Att man ser att det här kreativa sinnet också inom teknik och vetenskap, det är någonting som också kännetecknar den här spirande intuitionen som gör att vi kan utnyttja ett omedvetet kunskapsmaterial som får lov att börja flöda fram i inspiration och med intuitiva, kan man säga, insikter. Och ett annat område som fler och fler människor märker tydligare och tydligare, det är att i vardagen kan man bli som översköljd av en känsla av glädje och tacksamhet. Det kan vara att man har en fin kontakt med sina medmänniskor och liksom man blir nästan hög, som man säger, av det. Det kan också vara att man har tagit del av kunskap. Ja, många av oss som studerar det här verket, Martinus tredje testamentet, kan ju märka att vi kan bli direkt höga av att få ta del av sån här andlig kunskap. Men det kan också vara i relation till konst, men också i naturens skönhet. Och den där liksom känslan av nästan jubel inombords, när man kan njuta av naturliga njutningsämnen, om man så säger, naturen och människor och kunskap. Ja, det är ju nästan som vad man kan kalla för en slags mikrokosmiska glimtar. Vi börjar ana ett högre jubeltillstånd i tillvaron som då kännetecknar de högre världarna. Om vi då tittar på intuitionen, hur fungerar den? Hur arbetar den inom oss? Och en sak vi kan konstatera som skiljer oss ifrån världsåterlösarna, och nu när vi tittar på Martinus berättelse om hur han fick sitt kosmiska medvetande, det är att den här spirande intuitionen, den har vi ingen kontroll över. Den kommer i, om man säger, när vi är ett väldigt ljust tankeklimat, när vi är i kärleksfulla stämningar och som sagt i kontakt med genialitet av olika slag. Då kan vi också få de här inspirationerna som bubblar upp ifrån det omedvetna. Men för den kosmiska medveten så är det alltså någonting där man fullständigt viljemässigt kan koncentrera sig. Så Martinus, efter sin kosmiska födelse, kunde han bara koncentrera sig på vilken fråga som helst. Så strömmade bara svaret in i hans medvetande. Och för någon av oss är det på vissa områden. Jag snickare så kan jag få svar på en gång om man har snickrat i flera liv. Så vet man precis hur man ska göra. Men för Martinus var det med hela de stora livsfrågorna, hela detta evighetselement, kunde han dock få bara omedelbart få svaret på sina frågor.
Och den kontrollen har vi inte än, men den kommer att växa på område efter område med tiden. Och om vi jämför intuitionen med intelligensen, så säger Martinus att med vår intelligens så kan vi arbeta med våra medvetna minnen. Vi har den och den erfarenheten, med den och den erfarenheten som vi minns, och så sätter vi dem samman och så drar vi slutsatser och konklusioner av det. När vi kommer in i det här gryende intuitiva tillståndet som vi inte är riktigt medvetna i, men så kan vi ändå märka plötsligt att oj, där kom en kunskap som jag inte ens visste eller kom ihåg att jag hade. Ibland vet jag att man kan sitta och prata, till exempel om kosmologin, och så sitter man och pratar, så är det en god stämning, man blir inspirerad. Kan också hända när man håller föredrag om såna här saker, så märker man plötsligt att det kommer kunskap. Så jag kommer inte ihåg det, men jag har ju läst det, jag har ju studerat det. Och så är det så med den här gryintentionen. Då lyfter det fram ifrån nattmedvetande, från det omedvetna, så lyfter det fram en massa kunskap som ligger där inne. Och det säger ju också någonting om framtiden, när den här blir viljekontrollerad. Att vi har tusentals liv med massor av erfarenheter. Och när det öppnar sig med hjälp av intuitionen, så har vi alltså, som Martinus säger, guldkopier från till och med flera spiralkretslopp, där vi kan lyfta fram kunskap helt ner i mikrokosmos, historiska tider och så vidare. Läsa i Akasia-krönikan, som jag tror man också kallar det i vissa sammanhang. Och sen den här dimensionen som vi lite grann berörde, att med hjälp av intuitionen, den är kopplad till det geniala stadiet. Man kan bli geni när det gäller viss kunskap. Man kan bli geni konstnärligt och intellektuellt. Och när man verkligen har blivit geni på det området, då fungerar intuitionen så att då strömmar det liksom upp i dagsmedvetandet. Helt färdigt idématerial. Det kan vara en uppfinning, en teknisk uppfinning som någon vaknar med, eller att en Einstein och andra bara får klart för sig att så här ligger det till. Men det kan också vara en författare som får en hel roman, eller en kompositör som får ett helt musikstycke bara helt färdigt, och det är bara dags att börja skriva ner det, om man hinner, höll jag på att säga, när det blixtrar förbi. Och det är intressant med det här med att genialitet öppnar för ett högre medvetande. Där har man ju jobbat med ett visst område, kanske i flera liv, integrerat sin känsla, sin intelligens på det området, och då öppnar det sig för att det strömmar in högre medvetande. Och då har man fått en slags, höll jag på att säga, sugrör till en högre värld där man kan tanka ner inom det området. Men det är intressant när Martinus formulerar så här i, när han pratar om medvetandekategorierna, bevissthetskategorierna i kapitel 5, tror jag det är, i kapitel i Livets bok till 1. Där han skriver följande angående konstnärerna. Men när deras konstnärliga genialitet kulminerat och inte längre kan hålla deras medvetande bundet, kommer den moraliska genialiteten att bli deras intresse och mål. Detta kommer också att ske förhållandevis snabbt i deras kommande liv. Så att även om vi vet att många konstnärliga och vetenskapliga genier kanske inte har haft den största moralen i sitt privatliv och så vidare, när de har liksom kulminerat i sin genialitet, så kommer det att växa ett intresse för det moraliska området. Och då kommer de att mycket lättare att öppna sig för bland annat andlig vetenskap, tack vare att de har tränat sin intuition på ett visst område. Men för att det verkligen ska öppna sig i hela det här kosmiska perspektivet, så är det här fundamentala hos Martinus när han pratar om intuitionen, att det är en moralfråga faktiskt, att komma i kontakt med den högre kunskapen. Det handlar om att inom sitt eget medvetande ha byggt upp, han säger till och med, kärlekskopier av våra tidigare erfarenheter, som vibrerar på en sån hög våglängd att vi kan komma på våglängd med den här högre dimensionen. Därför påpekar han gång på gång i sitt verk att det primära när det gäller den sanna vägen till invigningen eller fullkomligheten är alltså nästa kärleken. Det finns absolut inte någon som helst annan väg. Det finns alltså ingen liksom teknisk väg att gå någon kurs här och där, och så upplever man, kan man säga, väcker man ett kosmiskt medvetande. Så snart någon försöker beskriva det som en enkel teknisk väg, så kan man vara säker på att man kommer att ledas på avvägar, säger Martinus.
I samma mån som man lär ut något som förringar eller förnekar nästa kärleken som vägen till ljuset eller fullkomligheten avviker man från Kristus. Och senare i samma stycke, det gäller också i situationer när man förkunnar den så kallade heliga vreden eller rättfärdiga harmen. Och jag tycker det här är så intressant. Man kan ju, vadå, helig vrede, det är väl ingenting vi ägnar oss åt. Men vi har en massa, kan man säga, medvetna eller omedvetna försvarstal för varför vi använder vår intolerans eller vår irritation. För vi vet ju bättre och det ska ju vara på vårat sätt och så vidare. Och vi har ju förstått hur det ligger till och då måste det ju få vara på mitt sätt. Och så kanske vi kör över andra människor och är inte riktigt lyhörda. För vi tycker att det här måste ju vara vägen till freden eller vägen till en bättre värld och så vidare. Och så blir det ändå en slags armbågar och intolerans och maktutövande där egot har förfört oss ut i situationer där vi drar alldeles förhastade slutsatser. Och det är väl ofta så när vi tittar på saker att vi får information på olika punkter och vi har kunskap eller hört olika saker och så drar vi en slutsats om att så här är det. Och ibland går det ju väldigt fort. Alltså, om man inte hittar nyckeln där hemma så är man ju säker på att det är den andra i huset som har gömt nyckeln någonstans eller förlagt den. Att man har en massa reflexer där man ofta ser problemen där ute och tar inte hem dem till sig själv. Man stannar inte upp och lyssnar inte in ordentligt. Och det är ju också någonting som är naturligt att vi har ju inte allvetande. Vi ser ju inte helheten. Vi ser många gånger bara en tids- och rumsdimensionell dimension. Och det är ju i den här materialistiska världsbilden naturligt att vi har dragit vissa slutsatser. Som till exempel att man dör när man dör. För om de här punkterna nu är där, om man drar linjer mellan de punkterna, ja, men så ser man ju att det är ju en sån här halvcirkel. Det är ju helt klart när man nu har fått de här informationerna om ja, födelse, ungdom och barndom och eller, mandom och ålderdom. Och så dör man och så är det liksom färdigt. Det är ju det man ser. Men så vet vi det att det kommer ju nu mer och mer på område efter område, hållpunkter. Bland annat genom nära döden-forskning där man pekar på att människor kan uppleva fast en hjärnan är helt på en flat line, så att säga, både hjärta och hjärna, ska de berätta om operationen. Och det finns berättelser av olika slag som pekar på att det finns en annan värld bortom den här fysiska världen. Och då kommer det ju så småningom att vara så att det öppnar sig för den som är öppen. Men det är just det här som är poängen. De människorna som har sett de här punkterna som ligger utanför den fysiska världen och som är öppna för dem, de har ju en viss beredskap. De har en viss spirande intuition. Men låt oss nu gå tillbaka till våra egna vardagssituationer. Så kan man säga att vi har ofta betraktelser och har dragit slutsatser, tagit ställning till saker i vår tid som går alldeles för fort. Martinus skriver i Julstjärnan-artikeln att man ska sova på det här brevet som man har skrivit, kanske i varit lite upprörd och skulle skriva och skicka till någon, ska man sova på saken. Och så när man läser det nästa dag så kommer man att se den här vreden, att hur abnorma påståenden man gör det, man får perspektiv på det. Och i våran tid så går ju allt vansinnigt snabbt. Man ser någonting på sociala medier och så tycker man oj, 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 så blir man upprörd och så delar man det och så ska det vidare. Man har inte stannat upp riktigt. Har jag fått alla punkterna? Ser jag hela bilden eller ser jag bara halva bilden? Och det här tror jag är någonting som i mina ögon i alla fall kännetecknar vår stressade tid och den snabba delningen av information och synpunkter. Det är som att vi så sällan stannar upp och mediterar på vad vi verkligen förstår, vad vi verkligen vet. Vi har ofta så bråttom att dra snabba slutsatser. Martinus har ju de här symbolerna som jag så ofta använder till, som jag tycker så fint beskriver de här två tillståndena. Det vi ser med den här symbolen till vänster på skärmen här, så ser vi den här ofärdiga tillståndet, en mänsklighet som ännu inte är färdig, som beskriver våran tid.
Och där ser vi att det finns många länder och då individer som är präglade av ett konfliktmedvetande. Och det bygger på ett slags högmod, att jag vet bättre och det ska vara på mitt sätt. Det är egot som styr, det är själviska behov. Det är min nation, man tänker inte på helheten. Intuitionsenergin, kärleksenergin, den är inställd på helheten som man inspireras och lär av i de humana världsreligionerna. Men de här två sidorna, det är, kan man säga, två konfliktzoner. Och det här kan också vara en symbol på vårt eget medvetande. Det är jordklotets medvetande, men det är också en symbol för vårt medvetande. Och Martinus beskriver ju att ofta runt om i sitt verk om att vi har två, känsloklimatet och intelligensklimatet, som har det här partiska perspektivet där intelligensmänniskor ofta är materialister och ateister och tycker att de religiösa, det är någonting som borde bort, det är någonting som tar historien, det är något naivt dumt som bara står i vägen för verklig rationellt tänkande. För man ser bara de här punkterna i den fysiska världen. Medan många i känslokategorin då, de ser andra punkter i den andliga världen med sin känsloförmåga som förnimmer de andra aspekter. Och de kanske när de blir riktigt fanatiska tycker att just de här materialisterna och så vidare, det är liksom djävulens påhäng, de borde vi kanske till och med se till att göra oss av med. Och det här är den grova bilden ute i världen. Men går vi in i vårt eget arbetsliv, går vi in i vårt eget familjeliv och vår vänkrets, så hamnar vi väldigt ofta, eller vi kan vara säkra på att är vi i konflikt med omgivningen, är vi i krig med omgivningen, så är det på grund av vår obalans. Det är när de här två krafterna verkar samman, när vi kan analysera våra känsloerfarenheter på en hög nivå, på ett harmoniskt sätt, det är då som vi ser med nästa symbol, som vi ser ett mycket mer harmoniskt medvetande, en fredlig värld, där intuitionen och de högre kunskapen blir vägledande, där man är ödmjuk nog att verkligen granska helheten och lyssna på, kan man säga, visdomen som finns. Och därför är det ju så att just de erfarenheter vi gör i det här krigstillståndet, det är ju det som ger den här längtan som gradvis för oss över på område efter område. Så att land efter land börjar rikta sig efter de humana idealen, men också del efter del i vårt eget medvetande börjar bli så integrerat mellan känsla och intelligens att vi kan börja motta mer intuitiv kunskap, kan få en högre förståelse och kan förstå vad som är mest kärleksfullt i den här unika situationen vi befinner oss i. Och Martinus har så fint, tycker jag, beskrivit det här ganska jordnära in i vardagen, vad det betyder när människor verkligen har integrerat de här krafterna i sitt medvetande och inte hamnar i det här starka känslobetoningen som lätt blir fanatisk, eller den här lite, kan man säga, skeptiska, negativa hållningen när intelligensen tar över och bägge blir styrda av maktbeteenden. När det blir integrerat på en hög nivå och vi blir mer harmoniska i vårt eget sinne, ja, det beskriver han bland annat hur det kan se ut i stycke 636 i Livets bok del 2. Han skriver följande. Medan han i tidigare jordeliv blev förtvivlad och kände sig hjälplös i sitt eget lidande och var helt okänslig för andra väsens lidande, förblir han nu helt lugn inför sina egna och medkännande inför andras svårigheter. Den här humana känslan har lugnat ner sinnet och intelligensen har gett perspektiv som man både kan vara medkännande och hjälpande inför omgivningen. Han fortsätter, medan han i tidigare upplevelser av andra väsens fientliga hållning mot honom på grund av okunnighet var helt oförstående och därför blev irriterad, blev vred och hatisk mot dessa väsen, blir han nu helt och fullt förstående inför dessa väsen. Och därmed bortfaller hela grunden för indignation och vrede. Han blir stillatigande men hjälpande och vägledande där han kan. Så när det är möjligt att kunna hjälpa och bistå och vägleda, ja, då kommer inspirationen att göra det. Men man ger sig liksom inte ut på gator och torg och ska berätta hur det hela ligger till. Och vi vet också att precis som ödmjukheten är nyckeln till visdomens port, så är alltså nästa kärleken nyckeln till visdomens port.
Och jag vill här ta och se på ett citat ifrån Martinus som jag upplevde väldigt starkt här. Där han på ett sätt beskriver den mentalitet som vi ser både i Kristus som tillåter sig till och med att korsfästas och ge sitt liv för mänskligheten. Men man kan väl också säga att leva 60 år som kosmiskt medveten på jorden bland oss ofärdiga människor också en ganska rejäl korsfästelse. Att på det sättet ge sitt liv för att kunna skapa det här tredje testamentet, det här verket han vill ge vidare till mänskligheten. Och då kan man förstå lite grann den hållningen och mentaliteten när han vill inspirera oss i den här artikeln, den organiska elektriciteten, med följande text. Han skriver: människan ska ställa in sig på följande. Jag vill endast vara till glädje och välsignelse för allt levande, oavsett vad andra gör. Den minsta lilla suck i mig ska vara livgivande. Jag kommer aldrig i någon situation att bidra till andras tårar eller lidande. Det spelar ingen roll på vilket sätt jag skulle lida. Om jag så skulle korsfästas så kommer jag att låta det ske. För därigenom är jag i kontakt med universums grundton. Därigenom har jag tillgång till allt det enorma vetande som existerar. Så det är alltså med den tjänande inställningen som hela visdomens ocean, kan man säga, öppnar sig. Jag vill runda av bara med några tankar tillbaka till vår egen vardag. När vi nu lever här mitt i världsalltet, det vill säga mitt i gudomen, som vi ser i hans verk då faktiskt hela tiden, trots att vi har så mycket obehagliga händelser omkring oss i världen och kanske vårt eget öde, att det faktiskt är en slags kärleksfull omsorg som ska lyfta oss ut ur djurriket, ut ur lidandets zon, in i en högre värld. Som den här symbolen som fint visar att varje levande väsen är mitt i gudomen. Så i vardagen, det här intuitionskroppsfostret som sagt som vi bär inom oss allihopa som håller på att vakna. Hur kan vi lära oss att lyssna på det? Vi kan alltså inte tekniskt öva upp det, det är en utvecklingsfråga. Men vi kan i vår tid lära oss att bli bättre och lyssna på den intuition vi har. Och en av de trenderna som finns i våran tid, det handlar om att stilla sig. Och på ett sätt, jag vet inte om jag överdriver när jag säger, men att jag tror nästan vi är nästan allihopa har en slags överstimulerade, stirriga hjärnor som håller på att tjattra här inne. Och vi är upptagna av alla möjliga saker. Och vi stimuleras på ett enormt sätt. Tänker vi tillbaka 100 år när Martinus fick det kosmiska medvetande och hur vår värld har förändrats. Med all den tekniska utrustning som vi nu tar del av, till exempel sociala medier, och vi sitter med mobiltelefoner och tänker på hur Martinus levde där och på sin gård med kossorna och så vidare. Tänk vilken förvandling av vår aktivitet i hjärnan. Och vi har liksom skenat upp evolutionen så hastigt att vi behöver också medvetet lära oss att stilla oss. Att vara i naturen. Ta hand om sömnen så vi får en helande av vårt nervsystem och så vidare. Stilla oss med bön och meditation på det sätt som passar oss. Och vi behöver också träna oss i detta som är intuitionens kännetecken. Att lära oss att se till helheten. Studiet av andlig vetenskap, det tränas att se livet som ett gudomligt tal till oss i vardagen. Vi kan träna oss och lyssna på livet och se, som Martinus själv upplevde när han höll föredrag, säger han i ett föredrag: jag ser alla er i publiken här, Pettersson och Nilsson och Jensen och så vidare, men jag ser er alla som gudomen som är närvarande här hos mig. Att hela tiden kunde han ha dubbla perspektivet, och det är något som vi nu har möjlighet att träna, inspirera den andliga vetenskapen. Vi kan i vår vardag också, när vi ska ta beslut, som sagt, det är väldigt bra att sova på dem, vi kan också bli duktiga på att lyssna på de här besluten. Vad är det som verkligen känns rätt? Vad är det som ger oss en slags frid? Det kan vara till och med saker som är nog så stressande att man ger sig in i en uppgift. Men man kan någonstans känna att ja, men det här är rätt. Det ger mig en slags ro. Skulle jag fly ifrån och så skulle jag få dåligt samvete. Jag skulle komma i konflikt med mig själv. Det ingår på något sätt i min plan att jag ska ta de här utmaningarna. Man kan få en känsla av frid mitt i saker som är utmanande. Och som många av oss lär oss i vår tid.
med kroppskännedom och så vidare. Vi har en kropp som faktiskt är en slags resonansbräda. Den vibrerar i de tankeklimat vi har. Vi kan märka när vi blir stressade av saker och ting. Och när det ger en slags ro de tankeklimat vi ger oss in i. Och så säger han ju många ställen. Inte minst när han pratar om att studera de här högre tankarna. Eller om man ska vara i ett samarbetsprojekt med någonting. Konst eller vetenskap eller vad det nu är för ideella föreningar man är med i. Att det viktigaste är att vi är vänner. För att när vi skapar vänskap i vårt samarbete, då har vi bättre kontakt med våra egna högre sidor. Då öppnar vi också för att den andliga världen ska kunna ge oss inspiration, ska kunna ge oss impulser så att vi kan komma, kan man säga, i kontakt med det som är det bästa resultatet av vårt samarbete. Och bönen är ju här fullständigt avgörande. Den andliga vetenskapen i kombination med bön, säger Martinus, det är de redskap som vi får med den nya världsimpulsen och inte minst med Martinus författarskap. Och han säger att bönen, det är en hög psykisk förmåga. Det är alltså en direkt träning av en intuitiv förnimmelse av gudomens närvaro i allt omkring oss. Det är ett sätt att öppna upp till den gryende, spirande intuitionen som finns inom oss. Så att i vår vardag att kunna finna en slags ro, en slags lyhördhet för det gudomligas närvaro. Att arbeta med bönen, att arbeta på att fokusera på hur kan jag med de resurser jag har vara till glädje och välsignelse för helheten omkring mig. Det är ett sätt att utveckla den här intuitiva förmågan i vår egen vardag. Och nu ger vi oss ut i en ny liten paus här. Så ska Solvi återvända och dela lite tankar om Tredje testamentet.
Ja, välkommen tillbaka. Det var inte så lång paus och vi kör ju hårt. Vi plejer ju att köra hårt upp i Stockholm också. Vi vill ha 3 timmar. Det är lite annorlunda när vi är på skärmen. Men man har ju frihet till själv att lucka ned och upp och komma och gå. Där har vi en fördel här med att sitta där hemma i stuen. Men nu ska jag köra vidare och så ska vi också ha en lite längre paus, en kvarters paus efter det sista upplägg här. Och jag vill bara gärna lige huska på att reflektioner och eventuella spørgsmål är mycket välkomna. Men mitt upplägg här i detta jubileumsår, hvor vi alltså... Förlåt mig. Det var inledning på danska och det, vi vet ju att det är många danskar som är med. Tack Sören. Då går vi över till svenska. Och det var bra att du registrerade det. Här pratar vi oerhört mycket blandspråk i vår vardag. Men i alla fall, nu ska jag försöka hålla mig till svenska. Och temat är tredje testamentet. Och som sagt, vi firar hela detta året på ett vis. Denna egentligen historiska begivenhet om Martinus har rätt. Nämligen att en hel ny världsimpuls har kommit över jorden som ska vara med till att utveckla vårt medvetande här på jorden. Och det är Martinus som är redskapet för detta. Och det ligger ju också i att han kallar hela verket i sin helhet. Böckerna, symbolerna, föredragen, allt vad han har skrivit, allt vad han har uttryckt är en del av tredje testamentet. Och då är det ju många som hör detta som vill säga hur vågar han? Det var väl oerhört modigt att kalla sitt verk tredje testamentet. Och det får man ju bara säga, ja, kanske det är modigt. Men för Martinus själv tror jag inte det handlade om mod eller icke-mod. För Martinus var det sanningen som var hans källa. Han visste han var skickad så att säga, hade själv önskat, om jag förstår hans beskrivning av det rätt, att kunna vara till hjälp. Vilket är en av uppgifterna när vi är färdiga med vår vandring på jorden och inte längre är så bundna i den fysiska materien, men kommer in i det riktiga människoriket. Det är en av våra största längtan, så som det är för många människor idag, som ger sitt liv inom välgörenhet, inom humanitära saker, inom forskning, inom konst, vad det nu än måste vara, att kunna vara till hjälp för andra. Och den största uppgiften man kan få i detta arbete, det är faktiskt att vara världsåterlösare. Så Martinus följde de impulserna han fick. Och det var faktiskt först i slutet av sitt liv han kände det hela verket som ska heta tredje testamentet. Och med tredje testamentet, och sen är det ju upp till oss. Martinus lämnar det ju helt öppet. Han skriver också för att vara sann mot den källan han har, sitt eget medvetande och gudomen så att säga. I växelverkan med gudomen har han utvecklat sitt medvetande så som vi alla håller på att göra. Så i förtalet beskriver han ju också och känna plikten utan att han faktiskt inte mycket under sin livstid berättade så mycket om sig själv. Men här känner han att när han börjar ut med detta stora verk måste han beskriva och vara ärlig och vara sann mot sin källa. Sen lämnar han det totalt öppet för oss att avgöra om Martinus har rätt eller icke rätt i
att det är ett tredje testamente. Att detta är en impuls som kommer att ändra faktiskt på utvecklingen här på jorden. Det är mycket stora ord som Martinus här egentligen använder. Och som sagt, det är upp till oss själv att känna om det stämmer med vår intuitiva förnimmelse av det han skriver. För mitt eget vidkommande får jag säga att också när man förbereder sånt här så blir värdnaden för Martinus som person, allt det han skriver, detta kärlekens budskap, detta försvar för allt och alla, denna gudomliga omsorgen där kärleken räcker ut till bödlar, de värsta individerna som vi kan uppleva det här på jorden, omfattas av Martinus kärlek. Och som han säger, gudomens kärlek är aldrig frånvarande något enda människa. För vi måste allihopa igenom detta djupaste mörker göra de värsta sakerna för att sen kunna uppleva det högsta ljuset. Men innan jag irrar mig för långt ut så vill jag säga också det, att komma in på det. Ja, men med tredje testamentet så är det upplagt att denna kontakten, relationen till Kristus som jag vill komma in på. För det är klart som vi ser både på bilden där en stor del av de svenska böckerna är med. Men också som jag kan visa här. När Martinus bestämde i slutet av sitt liv att hela verket skulle ha namnet. Först trodde han det var en introduktionsbok och så. Men han förstod att det är hela verket som ska ha det överordnade namnet. Så på böckerna så står tredje testamentet med de största bokstäverna. Och sen är det livets bok eller här den intellektualiserade kristendomen eller vad det måste vara. Men och det jag också ville visa med den här framsidan som också finns på sliden här, det är ju att Kristus är med på varenda framsida i denna symbolen som just heter, som i daglig språk kallas ljuset, symbolet ljuset, var baksidan är mörkret. Men det är just detta som är Martinus uppgift. Att ge oss en möjlighet att förstå logiken i att komma från den gamla världsimpuls. Där det trots allt är hämnden och hedendomen faktiskt inblandad i kristendomen som har varit det gängse. Så därför ska vi också se på relationen till Kristus här nu. Men först så, vad menar Martinus, vad säger han om tredje testamentet? Och här också en text just från den intellektualiserade kristendomen. Beteckningen tredje testamentet ska hänvisa till såväl mitt huvudverk Livets bok och den eviga världsbilden som till mina övriga verk, vilka alla har det gemensamma syftet att vägleda såväl nu levande som kommande släkten till hela den sanning som Jesus Kristus inte kunde meddela sin jordiska samtid på grund av dens samtids generellt primitiva ointellektuella stadie. Så här ger Martinus ju en programförklaring och också den solklara relation till kristendomen och till Kristus och till Kristi gärning så att säga. Och som jag just var inne på så bestämde han ju just då också med dessa symboler att markera förbindelsen till Kristus genom att rita in på ljusets symbol som ju just Kristus gestalten som var den som kom med kärleksbudskapet i sin praxis när Kristus på korset visade en ny väg för människorna istället för som på baksidan på mörkrets symbol att ge igen, fortsätta krigandet, fortsätta konflikten, fortsätta vilja ha rätt och makt och allt detta.
att vända andra kinden till. Att det är där i förlåtelsen som freden och framtiden ligger för oss. Och det är därför Kristus är med. Och Kristus och Martinus hade ju båda kosmiskt medvetande. Och det betyder, som Sören just har beskrivit för oss, intuitionen var under dagsmedveten viljekontroll. Och det betyder också att, och där kan man också säga, ja men på ett sätt var de båda främlingar här. Om vi föreställer oss att vi skulle leva ett vuxenliv uteslutande med dagisbarn. Och inte ha någon att utväxla våra tankevärld med. På ett sätt var det ju lite grann situationen för både Kristus och Martinus. Att de var mycket ensamma i sina världar med den enorma medvetenheten de hade. Och därför gissar jag också, och som jag beskrev förut, att Martinus hade en broderskapskänsla inför Kristus. Samtidigt, men det återkommer jag till, så jag väntar med det. Vad säger Martinus mer här? Jo, han uttrycker, eller jag kan säga innan jag läser, jag kanske ska gå tillbaka då, att Martinus första offentliga föredrag var i 1930. Han hade hållit lite föredrag i privata hem, men det första offentliga föredrag, då hade han skrivit ett par blad, för han ville liksom informera vad det här var. Att det var en liten del han kunde presentera, något mycket större. Och så han la på alla stolar i salen där människor kom, så la han denna lilla skrift som nu är nummer 2 i artiklar, heter boken på svenska. I artikelsamlingen kallar vi den i Danmark. Och från denna text som de fick, de första som lyssnade på Martinus, de kom och betalade inträde och så vidare, hans första offentliga föredrag i 1930. Då står det så här: den andliga kunskapen är uttryck för en alltigenom ny andlig världsimpuls. En helt ny kärleks- och visdomslära som ett resultat av mina egna utvecklade andliga eller kosmiska sinnen med bistånd av de utomordentligt mäktiga Kristuskrafter, en ny Kristusimpuls. Så här kan man se han återigen drar Kristus in i det. Visserligen när han säger Kristuskrafter, så kan det ju, då det inte Kristus i sin egen person, men det är dessa andliga varelser som har Kristus medvetande, som är ett uttryck Martinus som ibland använder för det kosmiska medvetande. Så från den andliga sidan är han hjälpt av dessa Kristuskrafter i den uppgiften han har här på jorden. Och han beskriver också att den impulsen han kommer med, det är den tredje i ett historiskt förlopp där Gamla testamentet representerar, och judendomen tar han ibland med där, en utvecklingsfas. Och det nya testamentet är en uppföljare på detta, där kärleksimpulsen implantas i jordmänskligheten. Ja, faktiskt med en kosmisk glimt för själva jordklotet. Därifrån, från den punkten, då finns förlåtelsen och kärleken som ett frö. Men 2000 år efter måste vi konstatera att vi inte har kommit... Ja, vi har kommit en bra bit. Det finns oerhört mycket barmhärtighet i världen och så vidare. Som just kristendomen bland annat, men de andra religionerna som Martinus ju säger har varit hur viktiga som helst. Inget är alena saliggörande, inte hans kunskapskälla heller. Inte Martinus det tredje testamentet heller. Allt behövs i den gudomliga undervisningen av oss. Men han fortsätter här med att uttrycka i den här skriften att det tredje stadiet, det är
tredje testamentet eller den andliga vetenskapen som kommer att utgöra grundval för människans vidare utveckling och garantera att människan inom denna epok ska bli ett med Gud. Alltså att vi med den kunskapskälla kan nå fram till kosmiskt medvetande utifrån vår egen uppbyggda kunskap med den vägledning som man kan säga hela tredje testamentet är. Det är en vägledning i hur livet fungerar. Och Kristus nämner ju inte, om vi nu ska se på Kristus här i Thorvaldsens figur som ju Martinus hade stående, och det var den figuren som han först upplevde i sin kosmiska födelse efter, och sen att det blev liksom en levande Kristusgestalt som kommer honom i möte i den kosmiska födelsen han gick igenom för 100 år sedan. Och här säger Martinus att Kristus nämner inte alls att hans återkomst ska vara rent fysisk, så som man ju många tror i den kristna världen, att Kristi återkomst pratar man mycket om. Men han uttrycker den däremot så här, att hjälparen, den heliga anden som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt det. Och Martinus refererar faktiskt ofta till detta, att han är denna förlängning. Han är faktiskt uppfyllelsen av den profetia som Kristus kommer med där. På samma sätt som Kristi entré på jordklotet från krubban och sen till korsfästelsen var förutspått också i Gamla testamentet. Så även om det är kanske inte den sidan i Martinus verk vi lyfter fram så ofta, så tycker jag att det kan, ska lyftas fram när vi pratar om tredje testamentet. Och där uttrycker Martinus då i den intellektualiserade kristendomen att denna hjälpare, den heliga anden eller Kristi återkomst, är kristendomen i intellektualiserad form, vilket är detsamma som lösningen på livsmysteriet. Så här kopplar han sig på denna profetia. Och jag tycker här jag verkligen vill rekommendera er också att läsa Oles bok, så Ole Terkelsens bok, som är en pärla när det gäller bland annat detta men mycket andra. Och den finns ju också översatt till svenska, Martinus och den ny världsmoralen. Och här går Ole mycket mer i detalj med detta. Men jag vill ta fram en sak som Ole, där han just bekräftar detta med kopplingen för Martinus, hur viktig Kristusgestalten var. Och denna, som jag upplever, som detta förstås igenkännande i Kristusgestalten. Och detta, denna broderskapskänsla som måste ha funnits. Att han också som sin uppgift upplever, det låg i Martinus uppgift, att rättfärdiggöra Kristus. Att han kom med visdomen. Men han kunde bara, som det står i profetian, visa mycket lite av det. Genom sitt sätt att vara. Men genom sitt sätt att vara just vid korsfästelsen visade han det största vi kan uppnå i våra egna medvetande. Och på det sättet blev han förebilden istället för det som kyrkan har gjort honom till. Men ytterligare en detalj där man kan känna denna värdnad som jag själv fylls av när jag tar del av detta, av det historiska i allt detta. Det är att Martinus på sitt sovrum, som också var kontor, då hade han en bild av symbolet ljuset sittande på reolen där på bokhyllan. Och då hade han med G
gem, heter det gem eller gem? Med gem hade han satt fast ett citat från Bibeln. Och just den symbolen kan ju tolkas som just uppfyllelsen av den profetian som finns i, och sen har jag förstorat lite här, detta bibelcitat där det låter: och då ska man få se människosonen komma i skyarna med stor makt och härlighet. Och denna människoson, det är ju, kan man säga, Kristus medvetandet som kommer. Det kom i form av Kristus och det kommer i form av Martinus, men inte Martinus person, men den kunskapen där Martinus tog av det kärleksbudskap som Martinus refererar till flera gånger. Ja, men i bergspredikan, där står ju det hela. Där står ju upp receptet på hur vi ska leva. Kunde vi leva som det står i bergspredikan, hade vi haft en annan jord. Men det tar tid att lära sig. Och vi har gott om tid. Ja, vi har faktiskt evigheten på oss. Men vi är på väg att kunna implementera. Och det är där vi behöver att veta att, hur det hela hänger ihop. Nu har allt detta nu är sagt om relationen till Kristus. Då vill jag också poängtera att Martinus ur en synvinkel skulle kunna ha skrivit hela sitt verk. Och beskrivit, ja, men hur fungerar livet? Vad är det för livsmysteriets lösning? De andliga principerna, lagarna, polförvandling, kontrastprincipen och så vidare. Alla dessa eviga strukturer som håller livet gående i all evighet. Dessa sanningar om livet som ligger på evighetens egen nivå. I bakom alla rörelser, alla förvandlingarna, alla skiftningarna som vi lever. Det finns en matematik i livet. Och Martinus, han använder ofta detta begrepp och forskning. Och talar om att vi ska alla bli livsforskare. Och det är forskning, forskning, forskning. I Grand Cursus, stora kursen på svenska. Ja, där använder Martinus faktiskt begreppet logik. Om det är 100 gånger fler gånger än han nämner kärleken. Men vi vet ju då att logik och kärlek är egentligen två sidor av samma sak. Om något är absolut logisk i kontakt med världslogiken som Martinus använder som uttryck, ja, men då vill det också vara kärleksfullt. Och om något är allkärleksfullt, alltså verklig kärlek, då vill det också vara logiskt. Så denna matematik skulle Martinus kunna beskriva för oss utan att överhuvudtaget nämna Bibeln. Men nu är det av Kristus. Men nu är det faktiskt så att rent historiskt sett så fortsätter Martinus just med intellektualiseringen. Att göra också Kristi budskap till en matematik vi ska kunna förstå. Så vi får öga på till exempel att det är ologiskt att inte förlåta. Det mest logiska, det är att förlåta. Och livets matematik, det börjar vi att se överallt i tillvaron. I fraktalerna, i matematiken, fysikens värld, använder man sig av denna matematik. Men den finns ju överallt. När vi börjar förstå detta samspel av miljoner av varelser egentligen i våra kroppar. Ja, men det är matematik som äger rum här. Och så här beskriver Martinus det. Genom min manifestation skapas den eviga världsanalys som direkt intellektuellt visar att ingen sparv faller till jorden utan den gudomliga faderns vilja. Likaså att alla våra huvudhår är räknade, samt att alla är odödliga, alla ska bli fullkomliga, alla är älskade av den eviga försynen, allt är kärlek. Och att livets högsta matematiska facit i form av orden allt är mycket gott aldrig kan upphöra att lysa. Och hur uttrycker Martinus nu
denna matematik. Det gör han på alla sätt, eller många sätt, genom orden. Men inte minst tror jag att hans symboler kommer att betyda oerhört mycket. Här ser vi till exempel en del av matematiken i dessa symboler som finns här. Till samma text som jag just läste. Och det är ju grundenergierna. De som är bakom allt det vi skapar här ute. Här ser vi en matematik i hur de används. Och vi ser till höger på symbolen hur denna matematik gör sig gällande i våra kroppar. Det, hur vi använder våra tankeklimat, alltså grundenergin, tyngd, känsla, intelligens, intuition, minne och instinkt. Ja, men det är då den matematiken som upprätthåller vår organism. Och kan vi använda våra medvetenhetsenergier på ett livgivande sätt, då förblir vi friska. Men det kan vi inte. För vi kan inte tänka logiskt. Vi är inte kärleksfulla. Och då uppstår, som vi ser på symbolen, den överst till höger. Där uppstår de sjukdomar. Vi kan se den oro i energierna. Vi kan se blandning av energier där de inte ska vara. I motsättning till kroppen som ligger ner. Där finns ett högre medvetandes användning av energierna bakom. Och matematiken finns i alla symbolerna. Här beskriver Martinus hur det hela fungerar. Vi ser karmalagen i den lila symbolet med flammkorset i mitten. Och den rättvisa, den kärlek som ligger i att vi var och en har makten i våra egna liv. Som är karmalagen och reinkarnationen är en basis för. Men en annan sida är ju också polförvandlingen. Som återigen här på den här med alla symbolerna så ser vi individerna till vänster. Och höger längst ner, eller Martinus har ritat in människor med de sexuella polerna. Som ju egentligen är av andlig natur och så vidare. Och som jag absolut inte ska komma mer in på. Men just detta som jag var inne på förut med vårt förhållande till mikrokosmos. Men just också förståelsen av polförvandling är totalt ny på jorden. Eller jag ska säga, det har funnits reflexer av det i alla högkulturer. Man har sett gudar illustrerat med båda könens attribut. Och med Jung, med animus och anima. Men att verkligen förstå det här med polförvandlingen och just nu. Att alla vi kvinnor har en maskulin pol som anledningen till att vi är intresserade i Martinus. Det är faktiskt på grund av att den maskulina polen är relativt mycket utvecklad. För där har vi också källan till intuitionen. På grund av att det styr känslor och intelligensutvecklingen. Och för ni män, ja då är det på grund av att ni lyssnar och är intresserade i dessa saker. Att den feminina polen håller på att komma i kapp, så att säga, den maskulina primära pol. Och om vi ser ut i världen så äktenskapet som är den gamla världskulturens livsmodell. Så håller, vet vi och vi ser att det håller på att smullra. Vi håller på att gå in i de olyckliga äktenskapens zon. Och det har vi varit jättelänge. I århundraden vill jag nästan säga. Kanske årtusenden för mångas vidkommande. Men nu kommer vi också in i ofruktbarhetens zon. På många sätt och vis. Så här är ett område som verkligen behövs i världen. Men egentligen det som är unikt. Det är att hela kretsloppet behövs. Det var Sörens bild förut med kretsloppet. Om vi bara har evolutionen från fisk, hade jag när jag sagt, alltså Darwins evolutionslära, då har vi inte helheten, då ser vi inte hela kretsloppet, då förstår vi inte detta med kön och att vi är på väg mot ett gemensamt kön, ett människokön, att bli riktiga människor.
Men gåvan i denna matematik, med eller utan Kristus och bibelcitat, det är ju att i denna matematik så finns något helt grundläggande som jag för mitt eget vidkommande känner mig lycklig varje gång jag möter i verket. Här i den korta uttrycket att gudomen låter absolut allting i universum eller världsalltet ske i absolut 100% i frihet. Varenda en av oss utformar vår resa. Vi kan inte stoppa resan och gå baklänges i utvecklingen eller något sånt. Vi kan inte stoppa årskretsloppet. Det är inga kretslopp vi kan stoppa. Det är fundamentet. Men vi kan själv bestämma på vilket sätt vi går igenom detta kretslopp. Här har vi makten. Här har vi friheten. Och det är den mänskliga gåvan. Det är därför allt är kärlek. Bland annat då. Och här närmar jag mig slutet. För Martinus, vad säger han? Hur ska vi ta emot hans verk? Jo, när jag håller föredrag, säger Martinus, om alla dessa ting, så önskar jag inte att man tror på det bara för att jag säger det. Jag vill göra allt för att visa att det är naturen som säger det. Människorna ska föras fram till att själva kunna se det i naturen. Att själva kunna se att sådana är lagarna. Det är därför jag använder så många förklaringar och så många bilder. Människorna kan föras fram till att uppleva sanningen genom egen iakttagelse, egen självupplevelse. Därigenom blir de fullständigt oberoende av mig. Jag önskar inte binda människorna till mig. Ni ska inte längre bindas till andra väsen. Så här ligger också frihetsbudskapet. Vi ska vara fria individer som tänker självständigt. Titta efter, forska efter hur fungerar livet. Vi har varit bundna. Vi är fortfarande bundna av konventioner och vad vet jag, i gamla ideal och trosdogmer kanske, och politiska dogmer och allt vad det måste vara. Men vi är på väg ut i friheten att göra oss fria av alla band. Det betyder inte att vi inte ska vara tillsammans, tvärtom, men på ett fritt sätt. Vår vi ger varandra den absoluta friheten till att vara dessa unika varelser som vi var och en är. Och här vill jag då sluta med ett kort och enkelt citat av Martinus. Världsfreden kommer att uppstå i psyket hos varje människa som av hjärtat kan förlåta sin nästa. Det finns absolut ingen annan väg. Varje gång ni förlåter er nästa är ni med om att frälsa världen. Och det är just med denna ljusets symbol på framsidan av verket Martinus största budskap till oss, upplever jag. Tack för er uppmärksamhet. Nu ska vi ha en kvartspaus.
Ja, och nu tror jag ni hör oss i Stockholm. Gör ni det? Vi hör er i Stockholm. Vi hör er, men är vi på? Vi är på, ja. Är vi inte på, Jonas? Eller är på. Eller är på. Så kära vänner i Stockholm, vi är online i luften heter det. Vi är i luften. Ja. Så varsågod Stockholm. Så Stockholm, nu har vi pratat här så nu får ni mycket gärna komma in och hjälpa oss här med sista akten. Vi vill först och främst tror jag. Du har också varit i kontakt med Martinus personligen. Mm. Vill du nämna någonting om hur det har varit för dig att få möta Martinus som människa? Du har ju varit med som medarbetare på institutet i många år och sett honom på medarbetarmöten och varit ute och fikat med honom. Ja. En sommar så drack jag te med honom nästan varje kväll faktiskt här på centret, eller det vill säga borta på Villa Rosenberg. Men det är så svårt att för mig att riktigt sätta ord på detta. För det var ju förstås oerhört stort att få lov att möta Martinus på det sättet. Mm. Och ställa, jag var nyfiken av mig och ställa frågor och känna den här. Ja, men han ville gärna berätta om analyserna när han fick möjlighet för det och kände att människor ville höra. Mm. Men jag minns, nu vet jag också att vi tar kanske lite förskott på nästa evenemang. Det har du rätt i. För vi har något evenemang i stöpsleven, heter det så på svenska. Ja, just det, ja. Så det är en liten trailer som vi har stoppat in här, innan vi kopplar upp oss till Stockholm. Men i alla fall så var det ju en oerhörd gåva. Samtidigt tror jag att den andliga skydd som fanns kring Martinus, den fanns också på det sättet att, alltså den, jag vill säga nästan, jag kan ju bli tårögd ganska lätt när jag känner storheten i detta. Mm. Men det var som om att där vilade, det var tvungen att vila ett lugn kring Martinus. Det kunde inte vara en massa människor som sprang runt och var alldeles för uppslukade av honom som person. Då skulle han inte kunna uträtta det han gjorde. Då hade han inte fått arbetsro. Så vi blev nog förhindrade i att, vad ska man säga, dyrka honom. Han önskade ju absolut inget åt det hållet. Men var det kanske också något som låg i hans, kan man säga, ödmjuka natur? Att han skapade en sån aura omkring sig. Att man inte fick den där impulsen att man skulle liksom hylla honom som person. Nej. För att han tonade ner det här på ett sätt med sin ödmjuka, vänliga sätt. Så att man kom inte den, kan man säga, den karismatiska ledaren. Nej, utan man kom i en sån vänskaplig, naturlig situation. Ja. Ja. Men vi har ju försökt. Och jag vet att en av de sakerna som de ville komma in och säga från Stockholm, som ju på ett sätt skulle ha det här arrangemanget idag. Mm. Och nu blir det på det här viset. Men då är det ju på det viset att det är gratis. Idag både på Crowdcast och på YouTube, vilken kanal ni väljer. Men om ni har lust att donera så är ni mycket välkomna. Och det kan ni göra på många olika sätt. Där finns en donate och där finns vad heter det på danska? Swish på svenska. Det finns angivet också chattsidan hur man kan göra om man får lust till att donera i dessa coronatider till. Men då tycker jag, nu fick vi frågorna tillskickade här, så du har frågorna, Sören. Ja, det ska ju vara lite utmaningar, annars växer man ju inte, har jag hört. Jag börjar med en fråga här, första frågan. Martinus nämner att utvecklingen för människan går mycket snabbt på 1900-talet. Och det har ju hänt mycket i samhället vad gäller polförvandlingen sedan Martinus började presentera sina analyser. För 100 år sedan hade kvinnor inte rösträtt och fram till 1979 var homosexualitet fortfarande klassat som sjukdom i Sverige.
Vad tror ni kommer att hända de kommande decennierna? Ja. Vad gäller ökad förståelse av vår utveckling mot en sann mänsklig sexualitet? Det är Pernilla och Mikael som har ställt den frågan. Ja, det var som om jag anade det. Ja. Det är faktiskt så att det var ett förslag i svenska riksdagen, refererade Pernilla när vi pratade med henne tidigare idag. I var det 1902. Då var det någon som lade förslag att män skulle ha två röster när man skulle rösta till regeringen. Alltså. Gifta män. Och det var gifta män. De skulle ha en röst för sig själv och en för sin fru. Ja, det var ju ett framsteg på den tiden. Men det kom inte igenom. Nej. Men sen var det ju kvinnor som kämpade i hela världen nästan. Ja. Det var faktiskt först 2021 som de svenska kvinnorna fick rösta. Mm. Men själva lagen tror jag röstades igenom om det var 1917 eller 18. Men de hade inte val förrän 2021. Mm. Men det här med utvecklingen av den mänskliga kärleken, Sören, vad har du för... Ja, så det är ju, Martinus har ju den här beskrivningen av de, som han kallar som olyckliga äktenskapens tid. Och den ser ju bara ut att accelerera. Ja. Att vi ser det här med behovet av ensam hushåll, så att säga. Det, inte minst i storstäderna, och det är ju faktiskt inte bara i Stockholm och Köpenhamn, det är i hela världen. Mm. Vi ser det i varenda storstad i hela världen. Så fortsätter den här processen där fler och fler väljer att leva själva. Mm. Det är också en stor grupp som faktiskt inte får partners fast de vill det. Mm. För att man matchar inte på det sättet som man har gjort förut i de gamla könsrollerna. För att nu är det ju med en väldigt hög hastighet som kvinnor får utbildning och får avancerade jobb. Och de kanske då i sin glädje att äntligen få lov till att uttrycka sig på det här skapande området och få vara med i arbetsliv och använda alla sina resurser. Så har man då på något sätt, kan man säga, också tappat intresse för det här med att ha en partner och familj, för man känner att man är bunden i det. Och väldigt många länder så är det ju en konflikt på det här området. Och det håller ju på att explodera. Mm. Vi läste ju för inte så länge sedan bland annat en sån artikel från Kina där det också exploderar. Precis. Kvinnorna är mindre och mindre benägna i Kina att vilja gifta sig. Mm. Så det är enorma problem i samhället. Det är alltså familjestrukturen, som man kan säga, i de flesta samhällen har varit vad ska man säga, byggstenen i ett samhälle, håller på att försvinna. Och det betyder att det är ett jättestort problem i många länder med barnafödandet. Ja. Det är alldeles för få barn som kommer till världen. Så när vi skissar några decennier framåt, som frågan är, då tror jag just det här att det kommer att jämna ut sig över världen. Alltså det går så fort nu i många av utvecklingsländerna också. Mm. Med att kvinnor går in i utbildning och så vidare. Så att det är en explosion som började kanske här i vår del av världen. Mm. Skandinavien och så vidare. Men nu går det ju väldigt snabbt. Mm. Och vi ser också att sekulariseringen ökar i så många länder. Och det frigör också mycket av de här, kan man säga, poförvandlingssakerna. Mm. För att när religionen har ett starkt grepp, då är det ofta gamla könsroller. Det är ofta familjen som hålls fast. Ja. Och där är sekulariseringen också med och löser upp och skapar frihet och rum. Både för det homosexuella, men också för det här, kan man säga, behovet av att få utveckla sig utanför familj och barn. Jo, man kan säga att alltså, kunskapen här skulle också kunna göra att vi får mindre... är de på nu? Nej. De kan komma på. Då tar vi den här frågan färdig. Så tar vi den här frågan färdig och sen får Stockholm komma in igen. Var det den första frågan? Ja, vi är den första frågan där. Nej, men kunskapen om det här kommer att göra den här övergången lindrigare. Nu kan man säga att det finns så mycket lidande tillstånd där ute. Mm. Det är inte smärtfritt för någon att gå igenom den här ut ur familjestrukturer och den enpoliga sexualiteten och allt detta och till en ny sexualitet. Men kunskapen kommer till att göra att det är naturligt med den maskulina polen i oss kvinnor och med den feminina polen i er män.
att ni inte vill ut på jaktmarkerna. Ni vill inte, ni orkar inte att ta ansvar för familjens försörjning till exempel. Mm. Och kamperna där ute som ni har gjort i så många. Ja, det är så stort i de områden. Men det är faktiskt svårt att säga. Men det går framåt. Och vi känner ju här i vår kultur det här med homosexualiteten, vad accepterat det är. Men ändå är det saknas det bitar förstås. Men kan man nu, utan att vara profet, för det är ju svårt att vara, men kan man ändå tänka sig att just nu är vi i en slags, vad man kallar för nedtur, en backlash när det gäller mycket av kulturutvecklingen. Vi ser politiskt med nationalism och så vidare. Och det kanske är en kris som kanske accentueras de kommande åren. Om vi då har sett vad som hände efter andra världskriget till exempel. Vilken enorm fredlig och human period som blomstrade fram. Mm. Om vi då tänker 20 år framåt och den här krisen är över, så kanske det också blir en väldig öppning för, på de här områdena med polförvandlingen. Mm. Men också, tänker jag, med andlig vetenskap. Jo, reinkarnationen. Alltså när man ser ute på nätet med all forskning med närdöden och upplevelser. Alltså. Kunskap, fler forskare och så vidare inne på detta. Mm. Ja, men jag har längtan efter vännerna i Stockholm. Men då ska vi ha hörlurarna på. Så ska vi ha hörlurarna på, ja. Ja, men då ska vi se här. Vi hör dem. Här och en till. Vi är Vinschen Stockholm-snacken. Vi är inte helt trådlösa än. Stockholm calling. Hallå. Det här är lite som Eurovision Song Contest. Ja, in från olika många städer. Poäng vill ni ha? Vi kan ge väldigt många poäng. Ja. Vi har njutit här, vi har lyssnat, vi har fikat här. Ja. Det är som man ju faktiskt kan göra i Hälsans hus, även om det brukar vara lite åskådare här. Men då har vi istället fikat, tittat på utsikten och helt enkelt bara njutit av era föredrag, och så blev det lite teknisk stress här då på slutet. Vi kan bara tacka Jonas igen för att han reder upp det och för att ni fortsatte att svara på frågorna. Och vi tänkte en fråga som kom här sen handlade också om Martinus har talat om några av de prövelser vi måste igenom. Jag tänkte, det är ju en del såna här tekniska prövelser också. Ja. Oh, tyvärr tror jag nog att vi får bejaka att Martinus pratade om prövelser. Vi ser spörsmålet var inte helt färdigt. Ja, det var inte helt färdigt. För det var vi började säga, en del är tekniska prövelser och de klarar vi kanske ändå av. Men till exempel då det vi upplever nu för tiden med covid-19. Det är ju en aktuell fråga. Jag tänkte återigen, Solveig, på ditt föredrag här för ett år sedan. Att bli vän med verkligheten. Ja. Det känns nästan lite profetiskt också. Om man tänker på att det har varit en utmanande verklighet för många på hela jordklotet efter det. Jag vill gärna säga här att vi kan ju inte, nu har vi varit på ett sätt kan det kännas svårt att prata om de här högstämda sakerna med Kristus, förbindelsen mellan Kristus och Martinus. Men det är också andra saker som ibland kan kännas svårt att prata om. Och det är lite svar på din fråga här. Det är ju faktiskt att Martinus förutspådde, vad ska vi säga? Han sa att han var ju ingen spårgubbe. Så det är kanske fel att uttrycka det på det viset. Men att han såg att jordklotet laddar för problem. Alltså det är så mycket nationalism som blommar nu. Det måste upp till ytan. Vi får inte fred i världen om människor fortsatt är nationalister. Vi får inte fred i världen om människor är benägna att ta till vapen. Så alla dessa saker, det kan man inte bekämpa. Det är den gamla sätt man tror man kan komma vidare. Men det blir alltså genom utlösningar av möten med vapen. De som tror på vapen måste få lov att mötas med sina vapen för att lära läxan. Om vi har lärt läxan, om vi inte har lust att bära vapen, då är det bara en anledning. Och det är det vi har gjort det redan tillräckligt.
Vi har varit där, vi har trott på vapen, vi har trott på fiendskap och att vi är bättre än de andra. Och vi har trott att vi har haft Gud med oss när vi har gått i krig och alla dessa saker. Antingen vi har varit män eller det är väl mest ni som har varit ute på fältet, men ändå. Så Martinus pratade faktiskt ganska mycket om tredje världskrig. Och det är ju oftast ingen höjdare att komma med. Men när nu vi får frågan så tror jag vi måste erkänna och se kanske också, han pratar om naturkatastrofer. Just nu minns jag inte om han pratar om pandemier. Men man kan ju också se den här pandemin som en, vad ska man säga, träningsarena faktiskt. Mm. För oss att se att vi måste samarbeta. Och att det också har fötts så mycket bra med de här tekniska resurserna. Ja. Men om vi ska stanna, vill du inte säga någonting sen? Ja, men det jag vill bara tillfoga som vi har tagit upp i många samtal runt det här med pandemin är att jag tycker det är så tydligt i dessa tider att försynen håller på att frigöra och öppnar oss för kunskapen om vår relation till djuren. Ja. Och där vi har nämnt tidigare också att han säger att det är en av huvudfaktorerna till de här krigen. Det är att vi lever i krig med djuren. Vi har dem i koncentrationsläger, vi har dem i med förfärliga transporter, vi tar bort dem ifrån deras föräldrar och använder dem också till inseminering där de inte själva får bestämma, vill jag på säga, sin natur. Så, men vi har så mycket, utövar så mycket våld mot djuren och det kan ju inte bara gå spårlöst förbi utan det måste komma en konsekvens. Och jag tycker just kombinationen av pandemin där man ser att det har att göra med relation till djuren i de här smittokedjorna. Och där man ser hur de här isoleringen i våra hem och karantäner och så vidare. Och vi skiljs från, många skiljs till och med från föräldrar och käresta som bor i annat land och så vidare. Att alla de här sakerna och det våld som också kan utövas i form av krig, det är alltså kopplat mycket till den frågan. Mm. Mm. Och jag tänker det är lite grann så med utvecklingen att försynen sätter vissa teman igång och det här temat tycker jag är så tydligt. Och så fick vi den fantastiska nyheten här i morse. Mary hade hittat att i Libanon, av i alla Beirut, ställen i världen där det just är så mycket krig och oro omkring, där har de alltså just öppnat eller beslutat på ett lasarett som heter Hayek, tror jag det var. Jag tror grundaren av lasarettet heter också Hayek. Att det ska bara serveras vegankost till alla patienterna. Och de säger tydligt att vi kan ju inte operera och ta hand om sjuka patienter. Och sen så ger de den kosten som varit med och orsakat deras sjukdomar. Mm. Och jag tycker det är intressant när man nu får ett lasarett, ett helt lasarett som bara serverar växtbaserad föda. Ja. Och mitt i ett sån del av världen. Man har inte, men det är som att försynen ställer upp kontrasterna så tydligt i våran tid. Som jag tror, som han säger, att det är livets pedagogik med kontraster. Mm. När kontrasterna ställs upp tydligt, då vaknar vi upp. Då ser vi det, vad det är som pågår. Och då börjar vi tänka på ett annat sätt. Så att det är en viktigt tema, tror jag. Och om vi återigen vänder till första frågan om 20 år. Hur ser det ut på det här om 20 år? När man tänker hur mycket det som har förändrats i vår relation till djuren de sista 20 år, eller 10 år. Ja, och bara de senaste åren är det ju så mycket. Och där får vi säga, vi lever i en tid där ljuset är också blir hela tiden kraftigare och kraftigare. Det är ju fler och fler där väljer till exempel vegankost. Mm. Så i den här polariseringen, då tvingar det också människor till att välja sida lite. Mm, mm. Så det är också något faktiskt Martinus pratade om. Så vi vill se kanske både kulmination och mörker, men bredvid mer och mer ljus. Då har jag lust att komma med en liten analys kort. Och det är att Martinus säger, jag tror inte jag hade det med, men hur mycket fred var en av oss upplever, det är helt upp till var en själv. Alltså man kan leva i en ofredlig värld men ändå uppleva fred. För det handlar, jag ska inte vänta på de andra. För jag kommer att uppleva lika mycket fred som jag sår.
Så det är aldrig fel att försöka så fred i kring sig, så att säga. Att göra vad jag kan. Jag behöver inte tappa modet inför vad alla de andra gör och det mörka i världen. Mm. Det är, jag kommer att uppleva det jag sår, helt enkelt. Mm. Och det är inte för att jag ska så för att undvika. Nej, det kommer ju från att man önskar att göra något bra. Ja, stort tack. Det ligger ju verkligen en stor frihetskänsla i det här, just att man har sitt öde i sina egna händer på ett sätt. Oavsett vilka utmaningar man ställs inför, så vet man att det är något positivt som kommer ut av det, och att det liksom leder alltid till en positiv utveckling. Och, så att man får en stor tillit när man tar till sig de här analyserna verkligen. Mm. Absolut. Jag skulle också säga att den här frågan kom från Asta Wendt Larsen. Och vi vill tacka alla som är med och som har ställt frågor under tiden. Överhuvudtaget alla som är med. Jag tror att Mary McGovern, som hade den här fina referensen till sjukhuset i Libanon, de kanske till och med kan klistra in det här i chatten på Crowdcast om du vill, den här länken. Det är fantastiskt med den här möjligheten till interaktion. Och det har talats mycket i våra tidigare föredrag om covid-19, epidemin, vaccin och så vidare. Jag vet att Lene Jeppesen nyligen i ett föredrag nämnde en artikel ur artikelsamlingen som du nämnde, Solveig. Och Lene Jeppesen tog specifikt upp artikeln Mikrokosmos här ur också, att man kan läsa den. Så. Fint tips här. Men vi har många frågor, och en fråga tror jag, Solveig, du växlade så fiffigt här mellan danska och svenska. Väldigt imponerande vad snabbt det går. Så var det en spännande fråga här. Kan ni säga någonting om danskarnas, nu vet jag knappt om jag kan översätta det, utsträckta bruk av ironi i förhållande till andra land och relaterade till tankeklimat och moral? Kanske är Sören som bättre kan se det lite utifrån. Ja. Nej, vi är nyfikna på Stockholm. Är ni mer ironiska i Danmark än kanske? Kanske. Jag tror du ska svara på det. Alltså jag upplever ju, alltså jag känner mig ju en gåva att jag har de här två kulturerna. Min mamma var ju svenska, så jag kom först till Sverige när jag var 31, men jag har alltså varit 34 år i mitt vuxna liv i Sverige. Så jag känner jag har de här två kulturerna, för all tiden i Sverige pendlade jag också hit till centret hela varje år mycket och sådär. Och jag upplever att det är förvånande så stora skillnader där, på trots av alla gemensamma nämnare som också finns här i Skandinavien. Och jag kan uppleva att den här bramfriheten, heter det så på svenska? Nej. Alltså rättframheten. Ja, en rättframhet. Alltså, och det finns något anarkistiskt i Danmark som är befriande. Alltså, det är kanske bra med experimentet, vad heter det där inne på Christianshamn? Vad heter det nu? Christiania. Men Christiania skulle ju aldrig kunna ha existerat i Sverige, tror jag. Med att låta människor leva lite sina egna liv mitt i storstaden dessutom. Det är ju en av de största turistattraktionerna rent faktiskt detta område. Och jag tror att alltså, det har både fördelar och nackdelar som de flesta saker har. Till exempel det här med att MeToo-vågen tog så lång tid. Där jag med stora ögon tittade på Danmark och fattade ingenting när jag också följde med i vad som hände i Sverige för tre, fyra år sedan. Och jag tänkte att det är intressant att det inte finns i Danmark. Men där kan jag känna det här liksom att man, jag vet inte vad jag ska kalla det, men man ska inte följa Sverige eller USA eller annat. Man ska gå sin egen väg, och här är minsann inte så farligt kanske. Man har den inställningen. Men det var ju likadan i Danmark som alla andra ställen. Och nu har det då kommit. Men det är alltså som sagt både plus och minus. Men vågar du ge dig in på grundenergierna? Nej. När det gäller detta? Jag skulle vilja säga så här att i grunden så upplever jag att det är
samma kosmiska grund, alltså utvecklingsstandard i Sverige och Danmark. Det handlar lite grann om, som man säger i psykologi, man kan ha olika personer, alltså framtoning gentemot världen. Mm. Och där kan jag uppleva att den danska är lite mer rätt fram och lite pågående på ett sätt som man som svensk lite grann, oj, alltså man tycker det verkar väldigt grovt, det sättet att uttrycka sig på. Det är som att man har inte samma, ska man säga, finkänslighet och inkännande av mottagaren. Man tycker man ska bara komma ut med det liksom. Och debatten runt invandrare till flyktingar chockade mig när jag kom till Danmark, när man hörde hur man pratade om invandrare. Och det var ju en jargong som sa, liksom, och så ser man att några år senare så växer Sverigedemokraterna i Sverige och får en väldigt inflytande. Även man då provar olika strategier för att hålla de här nationalistiska krafterna motstånd mot dem. Så ser man att det är som att man får säga saker hur som helst i svensk, i dansk media. I dansk media. Och man pratar också om, på de finaste radioprogrammen så pratar man om alkohol. Nu ska man ut och dricka sig full på lördagen, säger välkända reportrar. Så tänker man, jaha, så tänker man, men man ska ju vara förebild för sina barn. Alltså, det, som svensk så blir man lite sådär, vad är det här för liksom grovt beteende i det offentliga rummet? Mm. Och där är det som att man ska ha en frihet. Alltså, jag är fri att säga vad jag vill. Och de bara politiskt korrekta där i Sverige. Och jag känner ju ofta att rapporteringen om Sverige, den har en väldigt slagsida mot att vara kritisk och negativ. Man hör sällan positiva reportage om Sverige. Utan det är nästan alltid på radion någon underton. Man ska sätta dit dem lite grann. Det är lillebror. Och det kan kännas som att man undrar, vad är det här för någonting slags negativ attityd? Så känns det som att precis som vi kan ha människor som kan vara nog så humant utvecklade, men deras framtoning är liksom lite grov. Och så kan det vara de som är nog så grova, men de har sån fin framtoning. Och här tror jag det är nog samma skrot och kon när det gäller human standard. Men framtoning är ganska olika i det danska och det svenska. Nu ska det inte överdrivas, men jag kan känna lite grann. Och att man lite grann i sin grovhet liksom nästan också då skiter i att det är vissa problem. Alltså om man tänker på MeToo. Man tittar på MeToo, nej men det är inga problem. Alltså, nej, det är sånt håller de på där i andra delar av världen. Men det är som att det är någon dubbelhet i det där rätt framma. Att det också ibland kan vara ett förnekande av vissa vibrationer som inte alltid är så helt schyssta. Ja, det var en längre utredning. Det var en liten tapper utredning. Jag försökte vara diplomatisk, jag vet inte om det lyckades. Ja. Vi skrattar lite här. Vi tror du påverkas av att bo i Danmark, Sören, för så här språkbruket. Så här vågat för svenska. Ja precis. Nu var du dansk. Det är fascinerande att vi har ändå lite olika kulturer trots att vi lever så pass nära varandra i Sverige och Danmark. Man märker ju det, och det blir ju påtagligt när ni har de här erfarenheterna från båda länderna. Att det är ändå vissa skillnader, och det kan vi ju märka också när vi kommer till Danmark och så. Mm. Vi lär oss av varandra. Jag tänkte att det kanske passar in här med en fin fråga här av alla våra fina frågor som vi fick från Ninni Mäki här. Vi har ju nämligen samma mål, hela mänskligheten. Som ni har visat. Hon skriver så här: nästa kärleken är vår mening och vårt mål, det största. Men varför är intuitionen som kommer så långt efter människoriket den högsta energin? Borde inte kärleken vara den högsta energin? Jag tänkte lite apropå grundenergi. Ja. Vi kanske kan reda ut det här lite. Ja, alltså egentligen så får vi säga, nu är det ju svårt på sån här korta upplägg att göra det här riktigt klart. Men ur en synvinkel kan man sätta lite likhetstecken mellan kärleksförmåga, eller man kan göra det, mellan intuitionsförmågan och kärleksförmågan. Och det intressanta är, om man ser på, jag vet inte om vi ska ha symboler in, men att faktiskt till Ninni Mäki så har vi nog kärlek till det kostar, nog intuition, även om det inte är mycket. För intuitions
energin är ju den starkaste energin. Så när vi går ut ur djurriket, in i det riktiga människoriket, då har vi all kärleken i vårt hjärta. På trots av att vi har så lite intuition jämförelsevis med det Sören beskrev i den gudomliga värld. Men den intuition, den räcker till all kärleken som vi har redan i från början av det riktiga människoriket. För vi får inte glömma att de övriga fem tillvaroplanen är ljusets riken, är det kosmiska medvetenhetens riken egentligen. Så det är bara här i djurriket vi inte har kärleksförmågan djupare sett. Växterna har den visserligen bara instinkt som Sören beskrev, den reflexen av intuitionen. Så kärleken finns där redan från när vi får vårt kosmiska medvetande vid utgången av djurriket och inträdet i det riktiga människoriket. Man kan säga att kärleken råder i alla de världarna, men den uttrycks på olika sätt. Ja. Så när man är i nästa det riktiga människoriket så är det känsloenergin som dominerar. Då har man skyddsängels uppgift som på grund av all medkänsla från mörkret har lust att hjälpa och stödja mänskligheter och så vidare. Och sen när man kommer till visdomsriket, då är kärleken uttryckt i form av att man också skapar organismtyper och man planerar, som också ska till för att kärleken ska uttryckas. Just. Och så vidare. Så det är olika kärleksriken, alla de andra fem rikena, på olika sätt. Så det är viktigt. Så det var en bra fråga att vi fick reda ut det där. Så tack för det, Nini. Fantastiskt. Kärleken är ju verkligen någonting som är på frammarsch både i världen och för människan. Också i takt med att vi utvecklar vårt kosmiska medvetande och så där. Vi har ytterligare en fråga här också som kommer från YouTube. Det är Lena Sundqvist då som skriver så här. Ett människa som lever med stora lidanden utvecklar sin känslokropp. Men om hen lever mycket osunt med alkohol och så vidare, blir det då ett stillastående i utvecklingen, alltså ett moment 22? Mm. Det är också en bra fråga. Nej, alltså man kan säga att alla känsloerfarenheter bidrar till känsloutvecklingen. Så att även alkoholmissbruket skapar ett lidande som också gör att man växer i sin förmåga till inlevelse, bland annat med andra som har olika typer av missbruk. Så att man kan inte hejda utvecklingen av medkänslan. Däremot, som jag tror du har med i din fråga, så kan ju alkoholen skada medvetandet så att man inte riktigt kan komma till uttryck med den förmågan. För att man sänker liksom förmågan till impulskontroll, man sänker förmågan till att tänka logiskt och så vidare. Man får så att säga mer och mer förståndshandikapp av att alkoholen hela tiden påverkar hjärnan. Men det skapar ju i sin tur ett lidande som gör att den här människan nästan forcerar lidandesutvecklingen ytterligare. Och därför i kommande liv kommer också då att utveckla en medkänsla för de som har olika typer av handikapp som har skadat sig med droger eller på andra sätt. Så att nej, man kan inte hämma känsloutvecklingen, men man kan hämma förmågan att ge uttryck för den. Men under den hämningen av ett handikapp av olika slag så växer inlevelse med handikappade och så blir den kärleken ännu större när man så börjar kunna komma till uttryck, alltså komma till normalitet och kan börja att uttrycka den. Så tänker vi ett ättlivsperspektiv så ser det ut som det går neråt. Men tänker vi ett reinkarnationsperspektiv så går det alltid uppåt. För alla lidandeserfarenheter är plus och ökar inlevelsen. Mm. Ja, tack för det Sören. Pernilla, har du någon? Ja, nej, men det gick väl anslutning till det. Vi satt och njöt här också när hela tiden. Men vi fastnade för under ditt upplägg eller din presentation Sören, det här uttrycket mikrokosmiska glimtar. Mm. Vi undrar om det är något som du har coinat idag, det uttrycket. Men för vi tänkte, jag tror inte han kallade det mikrokosmiska, men jag tror det finns ett ställe där Martinus, han pratar i alla fall
någonstans, jag hör... Nej, inte mikro, det var en felsägning. Jo, men jag tror han använder mikro någonstans, eller i alla fall litet kosmisk glimt. Alltså jag tror man kan taxera de här kosmiska glimt till att vara jättestarka. Jag förstår, jag är ett med gudomen. Eller till att jag vet att jag reinkarnerar. Alltså, man får inte hela paketet. Så de kosmiska glimt kan vara på olika nivåer. Men jag har en liten... det får vi undersöka. Vi får forska vidare. Det är bara för att jag vill sära på orden lite grann där, så man inte tror att det är mikrokosmiska. Alltså, det är mikrokosmiska. Nej. Utan det är mikrokosmiska glimtar. Alltså, som man ser, små förstadier till kosmiska glimtar. Kan man det var nog så? Också så, åtminstone, jag vet inte vad Mikael tänkte, men det var nog så jag tänkte också. Att ja. För Martinus talar om kosmiska glimtar och man tänker vad härligt det blir, men vad lång tid det tar kanske innan man kommer dit. Ja. Men däremot så kan man ju då med de här mikroglimt är nog träningsmetoderna som du tog upp och de här hjälpmedlen ju säkert kanske öva oss i att i vardagen ta vara på ögonblick där man känner den här samhörigheten. Och så på. Jo, jag tror faktiskt att det finns ett oerhört potential. Jag känner själv att jag har en längtan efter att fördjupa min egen när jag går där ute eller vad jag än gör. Att hela tiden ha den här som jag teoretiskt känner, jag vet. Ja, men de är där och ibland känner jag ju den här hjälpen jag får på olika sätt och vis. Men att bli än mer lyhörd, vad är det som händer i livet? Alltså, vi ska bli uppmärksamma på den andliga världs närvaro. Både i det fysiska som händer, men också i det osynliga, i de idéer och tankar man får och hela ens växelverkan och bönefunktioner. Allt det där hänger ihop. Och det finns i alla fall med i längtan också när man sitter och förbereder sånt här. Där man kommer i kontakt med Martinus analyser på det här området. Ja, verkligen. Och vi blev också rörda när du, jag tror ni tog upp, om det var du som tog upp Solveig, att man blir också rörd över... Man blir rörd över analysen och man blir rörd över att vi får uppleva det här 100-årsjubileet och att han, Martinus, kom och presenterade allt det här. Och det är några som har ställt några frågor just lite så historiskt. Berit Ljuse frågar här till exempel, Livets bok 1 kom ut 1930 mitt emellan världskrigen. Är det något som fanns med i den gudomliga planen att ett spirande ljus kom i ett sånt mörker? Absolut. Berit, hej Berit i Borlänge, eller nej, i Dalälven. Ja. Som brukar arrangera kurs för oss där uppe i Borlänge. Och tack för bilderna som du såg och dina bilder. Fotografen Berit var med idag också. Så tack Berit. Och... Vad var frågan, Sören? Du svarade. redan. Jo, men om det var planerat att ljuset timingen. I mörkret. Absolut. Jo, absolut. Ja. Man kan ju säga det att precis som en duktig pedagog i förskolan och i skolan tajmar när man ska ge den rätta impulsen för att barnet ska kunna vara moget och berett för att kunna ta vara på den här kunskapen. Så är det nog tveklöst absolut, så att det fanns en anledning till att det var just för 2000 år sedan som Jesus kom. Det finns en anledning till att den här impulsen frigörs just när vi är mellan de två världskrigen. Och kanske nu också en ny våg då, som vi har förstått det. Att det kanske nu också det mer frigörs den här kunskapen. Så att i allra högsta grad är det en timing. Det är ju det här när Martinus kommer så långt att han säger, som du förstår i Bibeln, att inte alla våra huvudhår är räknade, inte en spärr faller till marken. Och, så det finns alltid en plan i det och sen är det inte alltid vi förstår det. Men det är ju intressanta frågor. Det är intressant att se det här polariseringen som sker i vår kultur och som också låg i det här
att Martinus stod mitt under andra världskriget, ett ockuperat Danmark, och höll föredrag om freden. Vi kan läsa några av de här och lyssna på dem. Men hör vad han säger mitt i när det andra världskriget pågår. Och Danmark är ockuperat och det är till och med skottlösning ibland i Köpenhamn. Ja, fast inte så, alltså Danmark var verkligen skyddad. Det var verkligen skyddat. Ja, men det, ja. Så, ja. Mm. Vi har kommit lite fram i tiden här och det har varit enormt spännande. Vill ni ha en sista fråga här också från YouTube så har vi Emily Låt oss Nilsson. Ta den. Vi tar den också. Vi är i gasen här. Ja, Emily Nilsson skriver så här. Kan du Solveig ge något konkret exempel på att Martinus hade ett speciellt beskydd? Ja, till exempel det som poppar upp i huvudet, det var han gick ju under kriget och promenerade. Och då, ja, nu har jag nästan glömt hur det var, men då om han hörde en röst eller det var en person som sa att han inte skulle gå åt det hållet. Det var en person som dök upp som sen försvann. Så var det till och med, så dramatiskt. Och så gick han inte dit. Om inte jag har spetsat historien. Ja, det är de. Nej. Nej, men det är mycket möjligt det var så faktiskt. Att det gick bara att tolka som att det var en skyddsängel som materialiserades. Ja, och då blev det skottlossning dit han var på väg. Så, men jag upplever också till exempel med det här jobbet på valrossen, alltså i flottan. Han står där och skyfflar kol och det var svårt att bli ren efter en dags jobb. Men då blir han skyddad att, och hans vänliga väsen gjorde att människor gärna ville vara med honom. Och så får han den här andra tjänsten. Och det upplever det för synen som är med i det. Och många olika saker så där på vägen, där var han alltså skyddad. Men Solveig, en historia som ju står i hans minnesbok kanske, eller vad det är. Det är den här också när det kom några och rånade honom faktiskt. Ja, den fina historien. Mycket tydlig. Är det jag som ska... Ja, jag tror det är bättre. Nej, men alltså han går tuv i en av parkerna i Köpenhamn. Och så kommer det några unga grabbar och vill ha hans... råna honom helt enkelt och be om hans plånbok och... Men han har ingen plånbok, men han har gulduv och så vill de ha det. Och då tar Martinus ju av klockan och ger dem den. Men de blev väl lite förvirrade över hans sätt att göra det. Och han sa ju någonting. Ja, om ni har mer användning för klockan än vad jag har, då får ni den. Och det var ju verkligen ett exempel på mästarens försonande inställning till motstånd, om man säger så. Och så gick han vidare. Men sen kom de springande efter honom och sa, nej, du får din klocka. Så han fick tillbaka klockan. Det var väl en fin historia att sluta med. Jag tror hans väsen och energi påverkade dem. Deras samvete en del. Ja. En superfin historia att sluta med. Och du nämnde ju boken Martinus minnen. Ja. Solveig, som vi också har här i Hälsans hus. Och som går att köpa på svenska på Världsbild förlag. Som ni vet. Och den andra boken. Den andra boken. Som Martinus heter Som vi minns honom. Som vi minns honom. De är mycket fina. Om man vill lära känna Martinus lite. Utöver hans medvetande i huvudvärk. Och så Mikael säger, tiden bara rusar iväg. Ja. Vi ska väl runda av, även om vi skulle kunna fortsätta i evighet. Vi kan också säga att ni som vill fortsätta med de här historiska inblickarna, så har vi ju en ny sändning imorgon på Crowdcast på danska. Men jag tror det går bra för oss svenskar också när Vivi Kuiper och Inge Sørensen fortsätter att tala om Martinus liv. Klockan 14.30 imorgon på Crowdcast. Och det är också gratis. Det här seminariet är gratis. Vi är jätteglada för alla som är med. Vi är glada om någon vill skänka en slant. Antingen till Klint eller till Stiftelsen Martinus Kosmologi i Stockholm. Det är ju helt frivilligt. Men vi är tacksamma för det. Annars så får vi tacka er så väldigt mycket. Solveig och vi tackar er. Det är ni som gör det möjligt. Tacka Jonas. Tack till Jonas. Tack. Och tacka alla som har varit med. Ja. I Sverige, Norge, Danmark, Tyskland och kanske ännu fler länder som har ställt frågor. Och vi hoppas att
se snart igen. Både online, precis, men också snart fysiskt förstås. Absolut, det längtar vi efter. Mm. Det längtar vi efter, men... Tack ska ni ha allihopa. Tack. Tack för idag. Tack, hej då. Hej då. Hej då.